Välkommen till Vision Sverige. Vi sänder från Norrköping ikväll. Jag heter Stig Junius och vi har ett intressant program framför oss. Det är så spännande här med Vision Sverige, och det är ju en kanal som öppnas för oss kristna i vårt land. Och vi är allesammans med. Det är en underbar möjlighet Gud har gett oss att nå ut med budskapet till människor. Det är ju så här att det är en stor värld, men du kan inte förändra hela världen. Men du kan med Guds hjälp förändra din värld, med din familj, dina vänner, dina bekanta, dina arbetskamrater. Det börjar där. Gå ut i hela världen, och det hela världen för dig, det är ditt kontaktområde. Men vi ska vinna människor för Vision Sverige också. Att om det finns kanske vänner som behöver se Guds ord och få höra dessa underbara vittnesbörd, ha kontakt med dina vänner, kontakt med grannar. Och om inte de har lyckats få in Vision Sverige på sin laptop eller på sin dator eller på sin mobil, visa hur man gör, att de kan ladda ner den här appen till exempel. Men också människor som andra, bor ju hem någon och sitter och tittar på Vision Sverige tillsammans med dig och bjuder på lite fika på kvällen. Det är en underbar möjlighet vi har fått, och vi ska verkligen stödja det här Vision Sverige. Jag är väldigt exalterad över att vi har fått den här kanalen i vårt land, som sänds över satellit. Så vi ska ha en underbar kväll. Vi har två gäster ikväll. Det är doktor Anita Andersson och Filip Holmberg var det också, som jobbar för Ebenezer, den här rörelsen som stöder Israel. Men vi ska lyssna på en sång och så är vi tillbaka om några minuter. Häng kvar, så ses vi om några minuter igen. Välkommen tillbaka. Och nu ska vi presentera vår första gäst, och det är doktor Anita Andersson från Linköping. Och hon har nämnt så många gånger i det här programmet. Och därför är det väldigt roligt att få välkomna henne hit. Välkommen Anita! Ja, tack för det! Jag har ju känt dig, tror jag, sedan i början på 70-talet. Ja, det stämmer nog. Jag nämnde det i bilen att 73, tror jag, så ringde telefonen ute på Sjöhagen, vår familjegård. Och då var det du som ringde och sökte min bror. Och sen när han inte är hemma, då sa jag skulle ge honom ett bibelord. Och jag kommer fortfarande ihåg, det var Jesaja 58 och 11. Ja. Det fina bibelordet om att vi ska få vad som en vattenkälla överflöda och alltihop till det. Ja. Men jag kommer ihåg det där, för jag var ju så nyfiken så jag läste bibelordet förstås. Underbart. Innan han kom hem. Ja. Men vad kul att du kan vara med här. Ja, du har ju ett spännande liv, men var kom du från början? Ja, jag växte upp i Vårdnesocken. I Bästorp. Vi bodde på en liten gård, en liten arrendegård under Sturefors. Okej. Okay. Hette Koppetorp, och där växte jag upp med pappa, mamma och syskon. Men jag lärde känna dig sen, då bodde ni ute i Flisa, tror jag, dina föräldrar i alla fall. Vi flyttade dit 51 och jag var 12 år. Okej. Okay. Och sen var du aktiv i församlingen där ute då, eller? Ja, i Flisa, lilla baptistförsamling, ja. Vi hade någon granne som heter Klasén, jag tror, som var med där också. Ja, jag vet inte om du känner till vem det var. Han var min söndagsskollärare. Jaha. Han betydde oerhört mycket för mig. Spännande. Ja, jag har träffat, vi bodde grannar med någon några år tag där sen, och han pratade mycket där. Men så var det så här att du jobbade med ungdomar där, och då var det så att vi hade någon som var intervjuad där som heter Anneli. Ja, just det. Hon berättade att hon var med i ungdomsgruppen, och hon sa till dig att jag kommer aldrig bli frälst, så du vet, men kan jag vara med ändå? Det är ju du sa. Ja visst. Ja visst. Och så fick vad blev resultatet? Hon blev frälst naturligtvis. Ja visst, ja. Ja då. Underbart. Men sen vet jag att du var läkare på dagarna, men så var ni ute och evangeliserade på kvällarna. Vad gjorde ni då för någonting? Ja, vi upplevde att det fanns mycket elände i Linköping med alkoholister och narkomaner, och de kände vi starkt för, så att vi var ute på kvällarna där och nätterna. Och evangeliserade, eller var med dem så att säga. Vi sökte upp dem och var med dem. Fick ni be för människor där också? Ja då, det hände. Vi tog med dem till gudstjänster, och de blev frälsta och döpta. Och tog med dem till Löttorps camping, där Samuelssons hade. De tog vi med då på somrarna, fick vara hos oss då flera veckor i våra hus som vi hyrde. Och efter några veckor så hade de nyktrat till och blev väldigt bra till slut. Va? Ja, just det. Ja, men det var fantastiskt. Du hade ett hus där nere, kommer jag också. Vi hyrde. Jag var en av dem som fick förmånen att komma dit. Och vår familj då, vi hade väl två barn, Henrik som är här också, var med då. Och för komma, jag har ju varit lite sångare då innan, en liten
lokal popartist. Då, för det med Samuelsson var ju väldigt stort för mig. Ja. Att få komma dit och vara med. Och Samland hade bibelstudium. Ja. Och mötena på kvällarna var ju fantastiskt. Ja. Vi var där en midsommar, kom ihåg. Vi åkte runt lite på Öland. Det var så mycket folk drack och var påverkade och berusade överallt. Så kom vi till Lötos camping. Det var totalt fritt. Det fanns inte en ordningsvakt. Men allt var fridfullt och fint. Jag kommer ihåg det. Hur kom du i kontakt med Lötos camping och Samuelssons? Jo, det var så här att 1970 så var bröderna Samuelssons i baptistkyrkan i Linköping. Okej. Okay. Och de stora pojkarna hade möte först då på veckan. Och sen kom småbröderna, Jard och Olle, dit lördag söndag. Och Jard var 18 och Olle var 20 och skulle medverka på helgen. Mm. Och jag minns första kvällen där med pojkarna där. Rolf ledde mötet, den äldste då. Och så sa han, man hade sjungit några sånger, sa han, ja nu Jard, kan väl du be till Gud för, det här, för den här gudstjänsten? Du kan väl reda oss i bön. Och jag tänkte, det gör han aldrig. Ställa sig där mitt bland alla människor och börja be. Men han gjorde det. Och då tänkte jag, vad har den där unge pojken som inte jag har? Hur kan han vara så frimodig? Stå här mitt i min här stora gudstjänsten och bara be rakt upp och ner. Hur är det möjligt? Hur kan han vara så frimodig? Och jag tänkte, det där som han har, det måste jag ha tag på. Och så blev det. Så blev det, ja. Blev vid de mötena du började uppleva Gud. Ja. Fantastiskt. Det var ju stora eftermöten sen. Lilla salen på den tiden. Ja, ja. Guds ande var mäktig där. Folk kom till tro och folk blev andefyllda. För oss var det stort under alltihopa. Vi bara stod och tänkte, är detta möjligt? Och tittade oss omkring. Jo då. Där började det hela. Just det här frimodigheten, kraften, den började där. Jag är evigt tacksam för bröderna Samuelssons. Men så hyrde den ett hus där? Ja, sen åkte vi det. Sen tänkte vi att vi måste vara där hela sommaren sen. Deras lilla deras camping var en gamla camping i samhället. Ja, ja, just det. Ja, visst. Visst, vi var där. Men jag kom, då var det nya campingen. Ja, det var nya campingen. Ja, just det. Och där hade man ju etablerat sig i hyrt hus och så. Ja. Ja, det var ju fantastiskt. Ja. De här mötena, de får komma in i atmosfären. Ja, visst. För man hade ju andra konferenser, man hade nyheter med olika saker. Men det var speciellt på Lötos camping. Ja. Men sen fortsätter det på det här sättet att ni fortsätter att evangelisera på olika sätt. Ja, vi blev ju tända på det. Ja, ja. Så vi fortsatte ju sen och kände nöd för de här människorna som gick omkring på gatorna. Vi såg dem ju inte från början heller. Vi visste inte att de fanns. Men Gud uppenbarade för oss att det fanns behov här. Och vi var villiga att gå. Jag hade med mina tonåringar också då, på det. Ja, ja, ja. Och då var med där i alla dessa kvartar och eländes hus. Men då, Gud var med oss. De lärde känna vilka ni var, vad ni stod för. Ja då. Och ibland när vi knackade på dörren så ropade han, vilka är det? Och så vilka det var. Då sa någon där inne, de där är schyssta, släpp in dem. Så kom vi in i världens kvartar. Ja, just det. Det var ju fantastiskt. De skyddar oss. Mm. Jag har hört känna att polisen också har lite koll på, för de var liksom lite bekymrade att ni var i de här. Ja, jag hörde långt efter oss sen en av här kriminalpolisen, kriminalare Rolf Eriksson, han sa efter massor av år, sa han, vi visste precis var ni var. För det var farligt det ni höll på med. Vi visste var ni fanns och var beredda att rycka ut. Ja, det var ju fantastiskt. Ja. Gud beskyddar på olika absolut sätt. Så är det. Men du måste ha haft många fantastiska upplevelser när du har varit med och tjänat Gud på många, många olika sätt. Ja. Härlighet, Guds härlighet uppenbarat. Guds härlighet. Ja, visst, vi upplevde mycket av det där med Guds ingripande och sådär. Man råkade komma kanske i rätt exakt rätt ögonblick ibland. Ja. Så man räddade liv och så. Sådana saker hände. Och för oss, det märkliga var att det var så självklart på något sätt, det vi gjorde. Det var bara självklart. Ja. Vi hade upplevt Guds kraft i våra liv. Och vi gick ut på det. Och det vi gjorde var självklart. Vi tänkte inte, nu måste jag be för det här, hur ska det här gå? Vi handlade på något sätt, va? Glada ihågen gick vi ut. Och Herren verkade med oss på något sätt.
Ja, men jag tror det är så det ska vara. Vi måste ju förtrösta på att han är med. Och ja, han bor ju i oss. Precis. Och ofta får man ju gå och känna, liksom, lyssna in Guds röst inifrån. Ja. Vi vandrar ju inte i åskådning, vi vandrar i tro. Ja. Vi vandrar över Guds röst. Och på många andra sätt också verkar det Gud. Jag arbetar på röntgenavdelningen då, som läkare i Linköping. Och där upplevde jag också hur Gud grep in, liksom, bara så här. I situationer där människor inte behövde uppleva Gud. Visst. Ja, men det är ju underbart. Mm. Så det här med Luther, det tyckte jag var väldigt intressant. Det, för att det, jag tror inte många förstår hur stort det var. Nej. Med Luther. Det var ju så många som kom och blev frälstade. Ja, visst. Jag känner, jag har en predikantvän då, som jag var god vän med, har varit i alla år. Men han hade en granne som var någon företagsledare. Ja. Och hur det var i alla fall, så de hade aldrig riktigt pratat med varandra. Grannen bara hälsade med honom och sådär. Ja. Men så en dag när min vän stod och tvättade bilen, så kom grannen och sa, jaha. Hur är det? Ja, så jag har varit på semester, sa han. Jaha, sa min vän då. Ja, vi var på Öland. Jaha, säger han. Ja, vi var på en camping. Jaha, säger min vän då. Det var intressant. Och det förstod ju han. Ja, det var Luthers camping. Ja. Och det var en som talade, säger han, som heter Sjöberg, Stanley Sjöberg. Det var inte dåligt. Nej, du. Han var ju inte alls någon kristen. Nej, va? Nej. Men jag menar, man nådde ut på det sättet på ett fantastiskt sätt till människor. Visst. Alla olika situationer. Och jag vet ju inte hur många som blev frälsta och döpta på Luthers camping en morgon. Det måste ha varit väldigt, väldigt många. Ja, det tror jag. Så var det ju. Men dela med dig om fler såna här händelser du har varit med om genom livet. Du berättade om Guds härlighet uppenbarat. Så, du nämnde i bilen bland annat att vår förre biskop. Ja, Martin Lundebo. Han dog för några dagar sedan. Ja. Martin Lundebo, han dog häromdagen. Han dog den 26 april. Han var biskop i Linköpings stift. Han kom från Uppsala 1980. Då var han 50 år. Så var han biskop i Linköpings stift i 15 år. Okej. Okay. Och vi arbetade en del tillsammans med flyktingfrågor på 90-talet. Det kom så mycket flyktingar från forna Jugoslavien. Mm. Och vi hjälptes åt med många fall där. Och vi blev goda vänner. Sen tyckte Martin Lönnebo mycket om Frista, där jag bodde, där vi bodde. Den lilla församlingen där. Han tyckte om att vara det lilla kapellet. Han sa att det var som att vara hemma i bönhuset i Storkågeträsk i Västerbotten där han hade växt upp. Han kände igen sig där, va? Han ville vara där. Och vi sjöng härliga sånger och låtsånger. Och Martin ville liksom aldrig gå därifrån. Han mådde bra där. Ja. Och vi blev goda vänner. Och sen när jag har fyllt jämt då, 50 och 60 och 70, så har jag haft öppet hus i kapellet. Betekapellet i Frista. Mm. Satt i en annons, stod det så här. Alla som vill dela min 60-årsdag med mig är välkomna. Och så åt jag smörgåstårta och tårta och var tillsammans och spela och sjöng. Och på min 70-årsdag, då kom också Martin Lundebo. Och det var massor med folk. Och han hade med sig sin son. En gravt handikappad son. Som inte kunde säga många ord. Han kunde säga mamma i stort sett. Men han kunde gå och stå och så, men han kunde inte säga så mycket mer. En väldigt fin ung man. Och Martin kom in där och hade med sig den här frälsarkransen till mig, och en bok. Gick fram där till presentbordet och stod där. Och Jonas, som han heter, stod bredvid. Och när han hade talat färdigt, Martin, så reste sig Jonas i sin fulla längd och höjde sin hand och höll den över mitt huvud så här. En lång stund. Jag bara kände Guds välsignelse strömmade ner ifrån den här gravt handikappade pojken. Jag kände, Gud använde vem han vill. Han gjorde det. Underbart. Ja. Det är ju gripande, måste jag säga. Mm. Men du har ju mött sådana här tillfällen. Jag vet ju, du skulle gå till och köpa en tidning, en veckotidning till din mamma. Ja. Vad hände då? Ja, det var en väldigt kall och blåsig februarikväll 1971. Och jag skulle åka ut till min mamma och pappa, mamma
bodde i Flisa socken och jag var arbetade i stan som läkare där. Och skulle bara åka dit och hämta min syster och hennes barn och köra dem till Tranås den här kvällen. Och sen kom på Västra vägen där. Jag kände en maning. Köp en tidning i den kiosken. Jag brukar aldrig köpa någon tidning och finns inte så dags. Hur det var så stannade bilen. Gick ur där. Ställde mig i kön i blåsten. Framför mig stod en ung man med mörklockigt hår. Inga vantar. Ingen varm jacka. Ingen mössa. Han stod där med back med tomflaskor. Skulle sälja. Damen i kiosken sa. Nej, vi har köpt tillräckligt med flaskor ikväll. Vi tar inga fler. Jag tänkte, jag köper flaskorna. Han kan inte stå där. Då vände han sig och tittade på mig. Sen sa damen i kiosken. Han kan gå och sälja dem där borta. Peka på Lanemos konditori. Och så lommade han iväg. Och jag tänkte, jag ska gå och se hur det går det här. Jag vände bilen och körde tillbaka. Så kom han ut, den där unga mannen då. Jag stannade bilen och så kom han ut, tomhänt. Och jag sa, fick du sälja dina flaskor? Ja, sa han. Så stod han där. Jag sa, det är så kallt så här ute. Hoppa in i bilen så. Det är för kallt att stå ute. Han hoppade in. Så kör vi ner på stan. Kan vi ta en liten paus då? Ja, jättegärna. Vi ska gå in och lyssna till en musik. Vi ska ta en liten paus eller vi ska återkomma till Anita, den här fantastiska historien hon ska berätta. Men vi ska lyssna till en sång och sen kommer vi tillbaka och när vi så häng kvar ska du få höra fortsättningen på den här spännande historien. Välkommen tillbaka. Jag sitter här och pratar med Anita Andersson och vi är mitt inne i en jättespännande historia här. Så Anita, fortsätter vi berätta om det här, men du berättade här att det var en anledning till det här, att du hade bett någonting innan det här som hände. Här är du nu alltså med den här mannen då som har lyckats sälja en drickaback och som stod med långt hår. Och... Ja. Jo, dessförinnan så hade jag hade fått ett telefonsamtal från en kusin till mig, en 17-årig pojke. En kusin som var evangelist i någon liten ort. Och så ringde han och sa, du måste läsa en bok, sa han, som heter Korset och stiletten. Du förstår, det här var 70-talet. Det är en man som heter David Wilkerson, en landsortspräst som har flyttat till London, till New York och börjat arbeta bland tonårspojkar som är otäcka gäng. Och de har blivit förälsta, förstod du, sa han, och ändrat sina liv. Det är jättespännande. Du måste läsa den boken. Och jag läste den. Jag läste Korset och stiletten av David Wilkerson, så tänkte jag så här. Det där skulle jag vilja göra också. Så började jag be till Gud. Gud, sa jag... Jag skulle jättegärna vilja göra samma sak som David Wilkerson gjorde. Så att om det finns några sådana här vilsna människor, pojkar och flickor i Linköping, som är alkoholister och narkomaner, så kanske du kan visa mig någon sån. För att jag ser dem inte. Jag vill jättegärna hjälpa dem. Precis som David Wilkerson har gjort. Så hade jag bett. Och nu, utifrån den bönen, så var ja, mötte den här mannen? Och då satt jag där i bilen med den här pojken. Och... Han talade en annan dialekt och jag sa, du är inte härifrån, va? Nej, sa han, jag är från uppifrån, sa han, men jag är här i stan och jobbar, sa han. Jaha, sa jag. Så körde vi ner, vi kanske ska gå och fika någonstans, sa jag. Men så kom jag på, nej, så det går inte, sa jag, för att jag ska ju ner hem till mina föräldrar och hämta min syster och hennes barn och köra till Tranås ikväll i det här otäcka vädret. Jag kanske kör ner till stan i alla fall, sa jag. Och då bröt han ihop och sa, det är lika bara jag säger som det är, sa han. Jag har suttit inne. Jaha, sa jag. Och då förstod jag att här satt en av de här som jag hade bett om. Och jag sa, suttit inne. Vad har du då gjort, sa jag. Ja, lite bedrägerier och sånt, sa han. Så sa han, och du vet hur samhället ser på sådana som mig. Vi får inga jobb och vi bor dåligt och vi kan inte klara oss. Han började gråta. Och jag tänkte, gode Gud. Gode Gud. Här sitter en livslevande kriminell i min bil. Tack gode Gud, tänkte jag. Åh, så underbart. Och så tänkte jag, vad ska jag ta mig till nu då? Och så kom jag ihåg att jag var med i baptistkyrkan i Linköping. Och på lördagskvällen samma vecka skulle det komma någon kvinna som var från Göteborg och var socionom. Hon hette Margareta Parknert, en för mig helt okänd människa. Och hon hade tagit sig för
att bjuda hem alkoholister och narkomaner till sitt hem. Någon liten lägenhet i Göteborg. Och be med dem så de blir frälsta och andefyllda och allt möjligt. Och för mig var det något väldigt oerhört. Jag tänkte, det där skulle jag vilja höra om. Hur gör man det där? Och då skulle de komma till baptistkyrkan i Linköping denna lördagkväll. Jag tänkte, det där kanske är något för den där personen. Jag tänkte jag skulle försöka och... Ja. Och så sa han till mig, ja, vad gör du då, sa han till mig. Ja, och sa jag, ja, jag arbetar på sjukhuset, sa jag. Och sen är jag ungdomsledare i en kyrka också, jag på fritiden. Jaha, sa han. Jag tänkte hela tiden, hur ska jag få in det här om kyrkan och Margareta Parknert och det här? Hur ska jag få in det här lite naturligt? Så sa han, ja, jag har inget emot kristna personer, sa han. För att när jag satt där på skänningen så kom en sån där kristen ungdomsgrupp och vi är på kaffe och sjöng sånger och så här, sa han. Och deras ledare fick jag förtroende för. Så hon bodde utanför Linköping här och jag frågade om hon skulle kunna bli min övervakare när jag kom ut. Och hon bor utanför. Och hon heter Margareta Parknert. Jag tänkte, jag sa till Kalle, han heter Kalle, Kalle Appelfelt heter han. Jag sa till Kalle, det här är Gud, sa jag. Jag förstod att det var det. Då sa jag, din övervakare kommer till min kyrka, baptistkyrkan i Linköping här, nästa lördagkväll. Kan du inte komma då? Jo, sa han, det kan vi göra, sa han. Hon ska bli förvånad att få se mig i en kyrka. Och sen var han inne i stan då, och så jag sa att nu måste jag åka hem till mina föräldrar. Och vi gav varandra namn och telefonnummer och så här. Va? Och så klev han ur och så sa till Kalle. Du Kalle, sa jag ska be för dig. Jag gör det, sa Kalle, som han nu hette. För det behöver jag. Och sen kom lördagskvällen. Och jag var jour på röntgen som jag jobbade på. Margareta var sjuk och Kalle, han hade supit till igen. Så att han var på väg in och tåg till Stockholm. Och allt var förstört. Men sen, efter ett par veckor, så ringde telefonen på röntgen. Vi hade gett honom mitt arbetsnummer och inte ville att han skulle ringa hem till mina föräldrar. Så ringde han och sa, hej son, det är Kalle. Jag har blivit frälst. Jag är på ett kristet hem, sa han, behandlingshem, Västerlandshemmet. Man får ta emot besök här, sa han. Kan du komma på lördag? Ja, kanske jag kan, sa jag. Men så slog mig tanken, nej det går inte. På lördag ska jag åka till fjällen, till Hemsedal med en grupp ungdomar. Samuelsson ska vara med också. Jag kan inte, sa jag. Jag ska åka till fjällen i Norge med ungdomar. Sen slog mig en vansinnig tanke. Jag kanske kan ta med mig Kalle. Jag sa, du kanske kan följa med, sa jag, upp till fjällen. Han var ju från Norrland. Jag tänkte, det var roligt för honom att komma upp. Jag sa, fråga om jag får följa med, sa han. Kom han tillbaka och sa, jo, sa han, jag får följa med och åka med en kristen grupp, absolut. Jag kollade upp med Hemsedal. Jo, då fanns en plats. Var låg det här hemmet som han var? Var låg det någonstans? Västernorshemmet, det låg någonstans i Närke. Eller någonstans. Jaha, okej. Okay. Och sen var det ett febrilt arbete då. Att rusta ut Kalle då. Och han fick ju kläder från mina tonåringar då. De tog ju fram kläder och skidor och varma strumpor och sockar och sånt där. Och anorak och skidor och allting. Så att vi åkte iväg till Hemsedal. Och hämtade upp Kalle där då. I Närke då? Vad sa du? Upp i Närke eller var? Ja visst, vi körde dit. Vi skulle ju hämta. Vi körde upp där och så körde lite ner och så upp till Norge så småningom. Och Kalle kom ut där. I kostym och lågskor i snödriverna. Han skulle ha klädde sig fint för att vara med oss. Ja. Men han fick ju snygga kläder sen. Sportkläder utav oss då. Ja, det förstår jag ju. Min vän Anneli som var med i allting. Och hennes bror och källarna hade ju donerat massor med kläder och skidor och allt. Så han var ju fullt utrustad. Han hade två par skidor till och med. Jag hade bara ett par. Så att bilen full med ungdomar. Och sen iväg upp till Hemsedal. Och det var Sanus hos oss. Ja. Och Kalle trivde som fisken i vattnet. Han fick åka skidor och han fick göra massa konster och medverka på kvällarna. Visst. Det blev suveränt bra. Och sen så kom han i kontakt med många kristna ungdomar från Linköping. Från Pingstkyrkan. Så hade han en hel hög med kristna ungdomar sen. Var god vän med dem. Så att det blev väldigt bra den där resan. Underbart. Så kunde det vara. Men det har ju varit intressant med Kalle. Han har ju fortsatt. Ja. Berätta vad som har hänt med honom. Ja, Kalle. Det var lite upp och ner med Kalle. Men till slut så blev han ju genomfrälst kan man säga.
och la av hela sitt gamla liv. Och tänkte, om jag inte blir frälst, ägnar mot Gud, så dör jag. Han valde livet. Visst. Och sen gick han på en kristen folkhögskola. Och han träffade en trevlig flicka uppe i Norrland. Han gifte sig med henne, en socionom. De gifte sig 75, 76, 76 var det kanske. Och sen hade de en kallelse att bli missionärer. De reste till Pasadena i Amerika. På bibelskola. Missionärskola där. Och där så hade Kalle en syn. Han såg en man i poncho så här. Va? Och sen så kom den man från Ecuador. Som såg ut precis som den hade sett i drömmen. Mm. En man från Ecuador i poncho. Och då förstod Kalle och Inger som han hette då. Det är dit vi ska. Och så reste de dit. Och etablerade församlingar där. I norra Ecuador. Fantastiskt. Ja, mycket härligt som har hänt. Ja, men det är ju helt enormt att höra detta. Vi hade ju nästan hoppats att han skulle kunna varit med ikväll också. Men ja. Det gick ju inte. Han mådde inte riktigt bra. Nej, han kunde inte. Han var på någon slags ute. Han flyttade upp till norra nu. Han bodde ju tidigare utanför Alingsås i Sollebrunn. Ja, just det. Men nu bor han där uppe. Och det var inte läge att komma ner nu. Nej. Ja, jag förstod det, ja. Men han kan komma en annan gång. Det kan han göra. Ja, visst. Ja, han har ju varit mycket och rest runt och predikat här i olika församlingar. Han är ju väldigt omtyckt. Ja, visst. Oh, ja, oh, ja. Han har ett vittnesbörd. Han brukar säga så här att det som ingenting var, det utvalde Gud. Underbart. Ja, så brukar han säga, Kalle. Ja, just det. Ja. Men Gud la det på ditt hjärta att få be för såna här människor och så ledde han dig till Kalle som inte är välsignelse. Ja visst. Han brukar säga hur många äppelträd finns det i ett äpple. Det är ju så det är. Va? Alla kärnor och så. Ja, hur många som helst. Ja visst. Och det är genom oss också. Ja visst. Det som ingenting var. Ja. Det utvalde Gud. Underbar. Och sen var många år i Ecuador och i Spanien och på olika ställen. Var hemma i Sverige då och då. De fick tre barn. Och sen 2003. Då ringde en god vän, Tommy Senje från Linköping och sa: Kalle Appelfelt är i pingstkyrkan i Vadstena kväll, ska vi åka dit? Ja visst, vi åkte dit i sitt klass. Jag har inte sett Kalle då på massor år. Och där stod en mycket välklädd, trevlig man. Och talade svenska, oklandrigt och spanska. Hade med sig två personer från Ecuador som han tolkade. Vi bara satt där. Han hade växt till en bibellärare. Och vi satt vid hans fötter. Det var ombytta roller. Mm. Det som ingenting var. Det utvalde Gud. Ja. Därför att det som någonting var skulle komma på skam. Precis. Precis. Så var det. Underbart. Du har ju fler såna här fantastiska uppenbarelser och upplevelser. Det vet jag. Om Guds härlighet. Ja. Vad kommer på ditt hjärta just nu? Ja, vad ska vi ta då för någonting då? Ja, vad ska vi hitta på? Det finns ju mycket. Vad ska vi plocka fram då? Men du fortsatte att vara nere på Öland med Samuelsson i många år. Jag tog med många människor dit, ja visst. Jag vet ju det, att du gjorde det. Ja. Och det hände ju många under och tecken med folk där. Alltså. Alkoholister och alkomaner blev ju omvända. Och blev etablerade människor i samhället, visst är det så. Ja visst, och det är ju fantastiskt. Ja. Man ser vad Gud kan göra i en människas liv. Jag kan berätta en sak till som hände. Sån där märkligt andens nedslag. Det var när jag arbetade som läkare på röntgen. Då hände en svår trafikolycka. En väg utanför där. Ja. Och då kom in en svårt skadad kvinna. Och hon var god vän till en av mina medarbetare på röntgen. Hon var så förtvivlad. Den här kvinnan var så svårt skadad så att hon låg på intensiven med sug och dropp och vad det var för någonting. Och fanns inget hopp alls. Och där min arbetskamrat sa, hon kom in till mig förtvivlad så Anita sa, du kan väl göra något, gör något. Och jag hörde röst som sa, Anita, du kan be. Och jag sa, jag går upp till intensiven, sa jag till henne. Jag går upp till intensiven. Och jag gjorde det. Det var på gamla lasarettet i Linköping. Det hette centrallasarettet. Gamla trappor upp där till intensiven.
Och där mötte jag en man i trappan. Han var på väg ner och jag var på väg upp. Och jag bara visste att det var den där flickans pappa. Jag bara visste det. Och jag sa till honom, vi ska inte ge upp hoppet om flickan. Nej, sa han. Och gick ner. Jag bara visste att det var den skadade flickans pappa. Och jag kom in där i rummet. Det var en massa sugar. Det var bara sladdade åt alla håll var det. Och jag sa, hur är det, sa jag. Du kan ju titta på röntgenbilderna, sa vakten där, eller den här som hade hand om respiratorn. Du kan ju titta på bilderna. Två stora bilder så här, röntgenbilder så här. Och lungorna på röntgenbilderna, de ska vara svarta. För då är det luft i dem. Är det vätska så är det vitt. Och då var det vitt på hela lungorna, utom ett litet hörn i ena sidan där. Det var det ena som var luftförande. Du kan ju titta på bilderna, sa han, respiratorvakten. Nu ska vi ta en paus igen. Det är så spännande det här. Så man sitter och håller andan för att höra vad som fortsätter här. Nu är det så här att vi ska lyssna på en sång. Men vi ska också ta upp ett offer på min telefon här. Jag ska bara visa att man kan nedre. Det är så att Vision Sverige, vi stödjer det ekonomiskt. Vi som är Guds barn i Sverige. Vi vet att vårt land behöver möta Gud. Det finns så många. Och jag hörde på nyheterna nyligen att det är fler människor än någonsin i Sverige som inte finner sin mening med livet. Och en bekant till mig var ute och handlade i en mataffär. Och när vi gick förbi så stod en man där och tittade på alla till. Det är bara dåliga nyheter, sa han. Det finns ingenting bra att se och läsa om. Det är bara dåligt, dåligt. Då säger hon sig, jo, men det finns goda nyheter. Gör det, sa han. Ja, det gör det sen. Och faktum är att jag har en bok med goda nyheter. Och det är det nya testamentet. Och ja, den ska du få mig. Får jag den? Ja, om du läser den. Ja, jag kommer att läsa den. Därför att det är goda nyheter. Ja, tack, sa han. Så gick han ut och satte sig utanför där på en bänk. Och någon kommer ut från affären. Då sitter han och läser intensivt i nya testamentet. Det finns goda nyheter. Och vi sprider goda nyheter i Vision Sverige. Och därför så ska vi som är Guds barn i Sverige. Vi ska stödja Vision Sverige. Och vi ska alla vara med och så. Det är så att det finns något som heter Nehemjas mur. Att den som ger 500 kronor. Då köper man en byggsten till Nehemjas mur. Gud sände ju Nehemja till Jerusalem för att bygga upp muren. Nu bygger vi upp den här muren för Vision Sverige. Det är ju levande stenar. Och det är du och jag. Och människor som vi vinner för Guds rike genom Vision Sverige. Och det finns olika sätt. Det finns en swish här nere. Det finns, vad står det ner? Jag ser inte vad det står en gång där. Men det finns alltså, är det post, ja. Ja, jag går på swish här, för det kan jag se i alla fall. Och så finns det Vips i Norge, va. Och om du swishar så har du ju en mobiltelefon så här. Och så kan du ju bara slå på swish. Och så swisha slår man på då. Och så står det då ett nummer där. Det är ju, då kan man slå in det numret där. 1, 2, 3. 2, 1, 8. Vad var det mer? 2, 1, 8. 0, 7, 4, 3. 0, 7, 4, 3. Och sen skriver ni in ett belopp. Det kan vara 100 kronor. Det kan vara 200. Det kan vara 500. Det kan vara 1000. Om du betalar 500 så får en byggsten så att säga till Nehemjas mur. Ibland vet jag att man får en bok till exempel. Och man, och gör du 1000 så bygger du 2 stenar. Vi behöver få stöd av många. Och jag beslutar att jag ska ge en byggsten. Så jag skriver in 500 kronor. Och sen är det bara att du trycker på swish. Det är ju så enkelt det här med jag skriver en Nehemjas mur här. Mur. Så vet de vad det handlar om. Och så trycker på det här. Så nu skickar jag iväg det här då. Gud välsigne dig som är med och ger nu också. Och vi kommer att ge flera gånger tillfälle att vara med och stöd Vision Sverige. Det här är en gåva som vi har fått som Guds folk i Sverige. Och låt oss vara med och stödja Vision Sverige.
att om vi tillsammans, ska ju, vi är alla medarbetare. Jag känner som att Vision Sverige är som en familj och vi är alla med i den här familjen. Och vi är alla medarbetare till Guds familj där vi alla kan vara med. Som Anita berättar om här. Hon hade ju ett yrke men hon var ute och vann själar på nätterna och gick i knarkkvartar och plockade upp Kalle där när han stod och skulle sälja några flaskor i. Men så där är det, vi måste ta de här tillfällena i. Så när man får tillfälle, ett tillfälle måste man alltid ta i flykten. Annars går det förbi. Så när det kommer ett tillfälle, var redo att ta det när det kommer. Men nu ska vi lyssna till en sång. Vi är tacksamma att du är med och stöder Vision Sverige ikväll. Så Gud välsigne dig. Och nu lyssnar vi till en sång. Och så kommer vi tillbaka. Ska vi göra fortsättning på den spännande historien. I Gamla testamentet så kallade Gud ni hemliga och folket till att bygga upp Jerusalems fallna murar. Under 52 dagar byggde man tills hela muren fogade samman för att folket arbetade helhjärtat. I Nya testamentet är Guds folk kallade till att förmedla Guds nåd och frälsning till världen. Och tillsammans med Vision Sverige kan du vara med att förmedla just detta budskap. Genom våra program, livesändningar, bibelstudium och humanitära hjälpinsatser. Via satellit, kabel-tv, social media, livesändningar 7 dagar i veckan från 3 studios, Stockholm, Norrköping och Göteborg. Så förmedlar vi nåd och frälsning till Sverige. Vi bygger inte med fysiska stenar som Nehemja och folket gjorde. Utan med levande stenar där varje troende är en levande sten. När vi alla är med och bygger helhjärtat på Vision Sveriges ekonomiska mur så fogas den samman till att utföra Herrens kallelse. Med en gåva på 500 kronor per sten kan vi tillsammans dela budskapet om Jesus till vårt land och värld. Välkommen tillbaka och tack för att du är med och stöder Vision Sverige, våran kristna kanal som vi tillsammans, vi är alla medarbetare i Guds rike och vi är alla medarbetare i Vision Sverige. Men nu sitter vi och lyssnar till Anita här, vi är mitt inne i en spännande berättelse om en kvinna varit med om en olycka och hon kommer upp och får se röntgenbilderna. Ja, just på det. Den här kvinnans lungor, lungorna. Den unga kvinnan. Och jag sa ju förut att när en röntgenbild är frisk då är lungorna svarta va? För att ljuset eller strålarna går igenom. Det är luft och det är svart på bilderna. Och om det är vätska eller vävnad där då är det vitt. Och på den här unga kvinnans lungor så var det vitt det allra mesta, alltså ogenomträngligt för luft. Och längst ner i ena hörnet på ena lungan så var det lite svart. Det var det enda hon kunde andas med. Och respiratorn gick så här fram och tillbaka och då stod en respiratorvakt där. Och det var slangar och dropp i alla ändar. Och jag bara stod där uppe. Och det enda som fanns att göra, det var att jag kunde lägga min hand på hennes ena underarm. Det var det enda som var bort. Jag la min hand på underarmen. Jag bara gjorde det. Jag tror inte ens jag bad. Jag bara stod där en stund med min hand på hennes arm. Och så gick jag därifrån. Och sen tänkte jag inte mycket mer på det. Det var en fredag. Sen gick lördagen och söndagen. Och på måndag morgonen var jag där igen på arbetet. Och då sa hon till mig personalen. Kan du tänka dig? Hon sitter där i väntrummet. Hon sitter i rullstol. Hon ska röntga lungorna. Kan du tänka dig? Och då var det tvärtom. Då var det som var vitt. På fredagen det var svart och tvärtom. Så nu hade hon lungor att andas med. Det var enast lite vätska i ena hörnet. Fantastiskt. Hon blev frisk. Och flera månader senare, vi satt och drack kaffe en lördag, för på den tiden arbetade man också på lördagarna på röntgen. Vi satt några stycken, jag och så några av personalen. Och då sa en som inte hade varit med på det där, sa så här. Du Anita, sa den här personalen, den här kvinnan. Det där som hände med den unga kvinnan, med lungorna. Var inte det ett mirakel? Jo, så det var det. Ja, du förstår, sa hon. Ja, jag kände den här flickan, den här kvinnans pojkvän. Och han hade en dröm när det här olyckan hade hänt. Han drömde på natten att flickan kom till honom och sa.
Jag kommer inte tillbaka till det mer, för jag kan inte andas. Jag var helt förtvivlad. Och natten därpå hade han en ny dröm. Och då kom hon tillbaka och sa: jag kommer tillbaka till dig, för nu kan jag andas igen. Underbart. Var det inte ett mirakel, sa personalen till mig. Jo, sa jag, det var det. Och sen har jag fått höra att hon gifte sig med sin pojke och de har två barn. Och sådana där saker hände. Mm. Och det är sånt där som är så härligt att få berätta om. Det är ju det som är så underbart, ja, att människor får sitta och höra det här. Att, ja, att Gud, va, det ja. Räcker med Gud bor i dig genom sin hand. Det är bara att du lägger händerna på. Det är ju som Guds utsträckta hand. Och det är bara... Ja. Helande går in i hennes kropp. Och vi tänkte inte så mycket på det. För oss var det så naturligt detta. Gud gjorde under genom oss. Vi bara upplevde det. Och det var inte, sen gjorde vi inte mycket mer åt det hela. Utan vi fortsatte våra liv. Och så kom nästa tillfälle kanske. Och så fortsatte vi våra liv. Det var så enkelt på något sätt. Och det ska ju vara enkelt. Ja. Vi människor gör det ju så komplicerat många gånger. Jag fick vara med nu och be för en person som hade tumörer på levern. Och en var 4,5 centimeter stor och det var flera mindre tumörer. Och de har gjort alla undersökningar. Och nu gjorde den sista undersökningen. Då är det en läkare, han är inte kristen men har en annan tro. Och då säger han så här till den här patienten: jag vet inte vad jag ska säga. Nej. Jag har ingenting att säga. Men alla cellerna i dina tumör är döda. Och jag vet inte hur det har gått till. Nej. Men han sa, vi inom läkarvetenskap, vi vet att Jesus helar. Ja. Ja visst. Det är så gripande. Ja. Och du som sitter och lyssnar, jag vill säga det också. Du som sitter och lyssnar här i kväll och du håller bönämnen. Ring in till kanalen, skriv in här och säg ditt bönämne. Så i slutet på programmet kommer vi be på de här bönämnena. Jag var själv med på närradion och bad för en kvinna som har varit sjuk i 60 år. Och vi bad för den här kvinnan över närradion och hon kom sen och sa att hon blev helad. Det finns inget avstånd. När hövismannen kom och då sa Jesus, säg bara ett ord så blir min tjänare frisk. Så det finns inga avstånd för Gud. Att vi beder här och du lägger handen på ditt hjärta så kan Gud vidröra dig. Jag hörde ett vittnesbörd i Amerika som passar så bra för det här med Vision Sverige. Det var en kvinna som satt i rullstol och hon och hennes man skulle åka och hälsa på en familj. Och när de kom dit sa de att det är ett program med Oral Roberts. Vi brukar titta på det varje söndagskväll. Är det okej? Ja, vi har aldrig sett det för vi kan inte få det programmet i vårt område. Och när hon sitter där och Al Roberts ber för sjuka, då sitter hon där va? Och bara lägger handen på sig själv. Och plötsligt säger hon till sin man, kom hjälp mig. Så han trodde hon behövde gå på toaletten eller någonting. Så han kommer fram, då bara hon tar tag i honom och reser sig upp. Och vart absolut hela sitter där framför tvn. Men just att någon, att de gick till en familj man kunde se programmet. Se till att dina vänner får sitta och lyssna på sådana här vittnesbörd. Bjud dem på fika, lyssna på Vision Sverige. Och ring in bönämnen också om du har vänner som behöver ha förbön. Kontakta dem, ring in, vi ber för dem. Men vi fortsätter att lyssna till Anita här. Oj, så spännande det här. Ja, gripande att sitta och lyssna på detta. Och det är något jag arbetar som läkare på långvårdskliniken i Motala. Det var ju många svårt sjuka där. Och jag hade en sjuksköterska där. Han och jag brukade gå runt där och be för de sjuka. Smyga runt på kvällarna där. Och bara stå där vid deras sängar. Så säger någon så här. Ja, men inte får man väl be för sjuka på sjukhuset. Man får inte be. Och brukar säga så här. Det står i läkarförordningen. Att man ska ge patienterna. Den vård som deras tillstånd kräver. Och är det någon som ligger där. Kanske ångestfylld. Och som vet att jag har en svår sjukdom. Jag har cancer i kroppen. Jag är sämre och sämre. Jag kommer att dö. Vad ska jag ta mig till? Och talar om det problemet för mig som är kristen. Då åligger det mig som kristen läkare. Att ge den patienten den vård som tillståndet kräver.
Alltså att ta med personer till Gud och befria honom från ångest och oro. Och bära in personer i himmelriket. Det åligger mig som kristen läkare att göra det. Underbart. Det står i läkarförordningen. Det är många som du har fått bära in i himlen. Jaha. Burit in i himmelriket. Ibland har jag kommit hem till svårt sjuka människor. Ligger en pappa där i rummet, svårt sjuk, cancersjuk. Väldigt sjuk. Om alla vet att det här går inte längre. I köket sitter barnen där och är förtvivlade. Så sa en dotter till mig. Kan du inte gå in till pappa? Han är så orolig. Han vet att han ska dö. Och vi kan inte hjälpa honom. Men du är ju kristen. Vi vet det. Kan du inte gå in och tala med pappa? Jo då. Alltså, dina barn vill att jag ska tala med dig här. Du hade en del frågor och något du ville tala om. Ja, sa han. Jag vet ju att jag snart ska dö. Och jag vet inte hur det blir, sa han. Det är så mycket. Och hur tror du det blir? Vad ska jag göra? Sa kanske lite enkelt så här. Men vi kan överlämna oss i Guds händer om du vill. Ja, det vill jag. Jag brukar ta hans händer i mina så här. Och så brukar jag säga bara så här. Gode Gud, nu överlämnar vi oss i dina händer. Amen. Och det märkliga är att friden kommer in i rummet. Det bara blir lugnt, fridfullt. Allt bara stillnar av. Ångesten försvinner. Gå ut i köket till barnen. Ja, nu är pappa lugn. Vi har bett till Gud. Och sen kanske jag åker därifrån. Tillbaka till långvårdskliniken. Extravaket kommer, ska sitta där. Och så ringer de efter ett par timmar och säger. Det är så märkligt. Han bara dog. Ja, han kunde släppa greppet. Mm. Han var redan framme. Så det händer många gånger. Underbart. Ja, så enkelt. Men Gud placerade den här situationen där du kunde föra människor. Ja visst. Och så var man lyhörd för Guds röst. Man är lyhörd. Mm. Eller som en gång, jag var inne hos en patient. Han hade haft massor med morfin. Han var svårt sjuk. Och morfinet hjälpte inte. Hur mycket vi än gav så hade han lika ont i alla fall. Och jag var där också. Och sen glömde jag mitt stetoskop in i hans rum. Och så gick jag tillbaka där då. Och då låg han där med händerna knäppta på lakanet. Han låg så här. Och jag kom in igen och sa. Jag ser att du har knäppt dina händer, sa jag. Ja, sa han. Vill du be för mig? Ja, jag gjorde det. Och efter den dagen så bad han inte mer om några smärtstillande sprutor. Smärtan försvann. Så gick han hem till Gud efter några dagar. Underbart. Smärtfri. Det är fantastiskt. Ja. Underbart här, de här underbara. Ja, så sånt händer. Ja. Och det som du säger, att det är så väldigt viktigt att vi går inåt. Jag hade jag var till en församling och haft möte där på söndagen och på kvällen då. Så stod en man ute i vestibulen efter kvällsmötet och undrade om kan du komma och be för jag är enkeman och jag är en enka som jag har varit tillsammans lite grann så där. Och hon har fått 3 hjärtinfarkter och ligger på intensiven och barnen sitter och väntar. Vi bara väntar på att de ska ta till sista andetag. Kan du komma och be? Ja visst, det kan göras. Jag var på lasarettet i stan. Så jag fick ju tag i någon ledare i församlingen. Jag vet ju inte var lasarettet finns. Jag känner ju inte till stan. Så han följde med då. Ja. Och vi åkte upp till lasarettet. Man får ju klä på sig med plast överallt. Och som en rymdsoldat ungefär gå in där. Och jag kom in på intensiven där. Och det var ett 8-kantigt rum. Och det stod sköterskor i alla. Och tittade och tänkte. Vad ska han pastorn göra nu? Och hon var ju helt medvetslös. Och de gick ju fram. Och två sköterskor och lyfte upp henne. Och så hade de ställt fram en stol där. Så men de var ju slangar. De var helt borta uppsvullen. Och fullkomligt kritvik. Och jag...
Och jag satte mig där på stolen. Och då tänkte man sig, Gud, vad ska jag göra nu? Så jag bara satte ner och slöt ögonen och sa, vad ska jag göra? Så jag, det här är något. I åskådning, då var det omöjligt. Och då säger han så här till mig, hon är mitt barn, vet du det? Ja, jag förstår den, Kristus. Och om hon är mitt barn så bor jag i henne genom min ande. Ja, ja, det stämmer så. Och i min ande finns alla de andliga gåvorna. Ja, ja, det stämmer så. Så hela den gåva finns alla redan i henne. Ja, det stämmer. Och det var som han gav mig en väg av tro. Ja. Så bara be att den gåvan får manifesteras och att hon får frid. Ja. Så jag sa okej. Okay. Så jag bara sa, jag repeterade detta, sa Herre. Och jag bara ber att helandets gåva får manifesteras i hennes kropp och att hon ska få sova och vila. Amen. Så gick jag därifrån. Och det var ju så mycket, det var ju möten och grejer hela den veckan. Jag visste inte så mycket. Efter en vecka då, slutet på veckan, skulle bad om att jag skulle gå en andakt på lasarettet. Ja. Så jag kom med min gitarr och gick där i en gång där. Och ja. Då står upp en väldigt vacker kvinna i en färggrann morgonrock ungefär som Josefs rock ungefär. Ja. Och då tog tag med mig och sa, jag vill bara säga tack för att du bad för mig. Ja, så jag, du har något tagit fel, sa jag. Jag är precis ny här i stan och... Nej, men jag tror det bara för mig, för hon såg helt annorlunda ut. Ja, nej, det är någon, jo, heter inte du Stig Nyes? Jo, det heter jag. Men när bad jag för dig? Söndag natt på intensivet. Vad hände så? Jag var i mörker. Plötsligt såg jag en ljusskena som kommer bara strömma värme in i mig. Och sen hörde jag en röst som sa, det här var märkligt. Hennes njurar har börjat fungera igen. Och det var en läkare som sa det. Oh. Och så vaknade till liv och levde många år efter det. Ja. Jag menar, sån är Gud. Va? Ja. Det är så enkelt kan vara. Men vi måste gå inåt och liksom lyssna. Och inte bara se hur ska detta gå, utan höra vad han säger. Ja. Precis som du säger. Här, va? Ja. Och när man gör det, då talar Gud också. Just. Nu ska vi ta en liten paus igen. Så vi tänker på några mer spännande saker. Oj, klockan bara rusar iväg. Vi ska ta och lyssna på en sång igen och sitta och meditera över de här fantastiska vittnesbörden som jag har fått lyssna till här utav Anita. Men vi är tillbaka om några minuter, så häng kvar så ses vi igen. Välkommen tillbaka. Jag sitter här med Anita. Hon berättar fantastiska vittnesbörden om vad Gud har gjort i hennes liv och genom henne när hon fått vara med och vinna människor på Guds rike. Anita, det är så spännande. Mm. Och gripande på samma gång också. Ja. Ja. Men du har även fått uppleva helande själv. Ja visst. Det var ju, jag har ju inte möjlighet att se det här visionsprogrammet hemma. Men Anneli kom hem till mig efter förra programmet och visade mig det. Och det var ju väldigt mäktigt. Där satt Tommy Sennehed och Anneli och så du då. Och jag fick se det här programmet om helande. Och jag hade mycket besvär i min nacke. Jag kunde knappt hålla upp huvudet. Jag var stel och sjuk och så här. Hur länge har du haft det? Ja, sen i höstas ungefär. Wow. Förra hösten. Och André ville visa mig programmet. Och jag satt med sin lilla mobil där och visade mig programmet. Vi hade ju bett för dig i programmet. Ja visst. Och sen jag satt där och såg på reprisen på visionprogrammet. Helt plötsligt kunde jag lyfta upp huvudet och vrida på det. Det var alldeles rakt så här. Så Gud använder till och med repriser. Ja, det är fantastiskt. Ja, visst är fantastiskt. Tänkte du på det bara helt plötsligt upptäckte? Ja, visst. Det var inte någon särskild bön. Och så här, bara under programmet gång bara. Så ingrep Gud. Man behöver inte ens be ibland. Det bara händer ändå. Men vi hade ju bett för dig så att Gud svarade på bön. Ja, visst. Och låter mig bli frisk på en repris. Ja, det är ju... Jag tycker det här är stort. Alltså, det är stort. Ja, det är för dig som tittar på Vision Sverige. Du ser, du kan gå in och titta på reprisen. Och få förvän där och när de ber och tar emot Jesus. Amen. Ja, så har jag ett underbart exempel till. Jag var väldigt svårt sjuk 2020. Jag fick en väldigt allvarlig infektion i bäckenet. Sån här, det heter benröta förr, något hemskt.
Det växer bakterier i skelettet och då är det svårt att bli frisk ifrån det. Va? Jag var oerhört sjuk när jag kom in där och bara några timmar så hade jag varit död. Jag fick sån här sepsis, va? Sån där allmän blodförgiftning. Wow. Och då kan man gå in i septisk chock där alla organ slås ut och så dör man bara. Men jag kom in lagom då så att de lyckades att vända alltihop där. Va? Men det var en väldigt lång väg tillbaka. Men hur det var då så blev jag i alla fall lite friskare. Så jag kunde komma ut till ett sånt här korttidsboende. Med massa mediciner och väldigt dålig men ändå utskriven på sjukhuset. Det var ett väldigt trevligt korttidsboende. Skräddargården hette det i Linköping. Jag hade varit där ett par dagar så blev jag sjuk igen. Så sjuk och fick feber och var väldigt, väldigt dålig. Och ambulans igen då. Och då hade jag fått covid. Det var december 20. Mm. Mycket, mycket svår sjuk igen då. Inlagd där då. 3 veckor. Men som väl var hade jag fått propp i ett ben när jag låg på ortopeden för den där svåra infektionen. Så jag hade redan blodförtunnande medel i kroppen. Så jag började inte få några proppar i lungorna utan bara andningssvårigheter. Efter 3 veckor kunde jag komma tillbaka igen då till det här korttidsboendet. Jag kunde inte röra mig men jag var i alla fall levande. Och sen skulle ju alla vaccineras för då kom vaccinet. Alla fick vaccin. Januari fick vaccin. Och sen efter 3 veckor var det dags för andra sprutan. Men då visste man inte att man skulle vänta några månader på andra sprutan. Utan jag fick andra sprutan 3 veckor efter första. Och blev så otroligt svårt sjuk. Ungefär som influensa. Jättehög feber. Kunde knappast andas, inte röra mig. Sjuk i flera dagar. Men jag hade av en god vän fått en radioapparat. Jag skulle kunna lyssna på Radio Linköping på morgnarna. För då var det sådana här utsändningar med bibelläsning och bön. 7:15. Och det var någon som läste bibeltexter undan för undan. Och jag tänkte, jag satt där på en stol, hade knappt klätt mig. Och satt och tänkte, jag måste gå ut till köket och prata med någon undersköterska. Du måste skicka hit en sköterska, jag kan inte ha det här, jag måste få hjälp, jag orkar inte, jag kan inte klara det här. Jag tänkte, jag ska bara höra på det här först. Jag satt mig på stolen och raden gick på då. Och då läste de kontinuerligt ifrån apostlagärningarna. Och då var det apostlagärningarna 16. Och då var de om Paulus. Man hade kommit till Filippi. Och så var det någon flicka där som hade en spådomsande. Som följde efter dem och ropade och ropade. Och så står det. Paulus tog illa vid sig. Och vände sig om. Och sa det till den onde anden. I Jesu Kristi namn bjuder jag dig. Far ut ur henne. Och anden får ut i samma stund, sa personen på radioprogrammet på Radio Linköping. Och där jag satt på stolen där han sa ordet i samma stund, då vek den här coronasjukdomen ifrån mig. Det bara gick upp ifrån och ner. Bara försvann. Wow. Och jag klev upp. Vi gick ut och sökte åt frukost. Och var frisk. Det här var mäktigt. Ja, det var jättemäktigt. Jag hade inte ens bett. Det är inte en tanke. Jag bara ville höra det här innan jag gick ut och bad om hjälp. Jag behövde inte det. Hjälpen kom innan. Förrän det ropas ska jag svara. Mm. Ja, men det var ju helt underbart. Ja. Och sånt här händer. Så säger folk ibland. Sånt här händer inte. Men för att det är du som berättar det så tror jag dig. Ja, men det har hänt så. Ja. För att du berättar det. Och du är läkare själv. Du förstår sånt här. För att du säger det så tror vi på det. Ja, men underbart. Ja. Sådana där saker händer. Och det är väldigt viktigt för den som lyssnar att de förstår ja. Att när de lyssnar på ett vittnesbörd ja. Och förstår att Gud är möjligheternas ja, Gud. Allt är möjligt för den som tror. Allt ja, är möjligt bara att, jag läste det idag från aposteln ja. 3 där han säger ja. Att tron på det här namnet, det var ju när de kom till Sköna Porten där ja, och ja. Folket förundrades. Tron på det här namnet, Jesus har gjort ja. Den här mannen frisk mm, mm. och gjort honom fullständigt frisk. Mm. Tron på namnet Jesus. Och det är det vi tror på, att han bor i oss. Vi kan ingenting göra, men han som är i oss ja, visst. Kan göra. Ja, visst. Och bara det ordet som uttalades där. Ja. Han, Gud har ju skapat himmel och jord genom sitt ja, ord. Ja. Gud sa det och det blev. Och nu ja, hörde du ett bibelord. Ja.
Och det hände? Ja, nej, det är helt otroligt. Ja, jag blev mest förvånad. Och jag har berättat det här för folk. Nej, men nog så underbart, säger de. Ja, men nog, kan det hända idag? Det kan på repris, hända. Ja. Ja, på en repris. Och, ja, visst. Och på ett tv, på bara på någon radioprogram bara. Ja. Och som en repris av en tv-gudstjänst eller något på en liten mobil, så kan Gud göra under. Ja, ja, men det är... Ja. Räkna med Gud, men vi ska ju räkna med honom. Ja. Och sen är det att du ville höra Guds ord också när du lyssnade på det. Jag ville ju det. Du ville höra ordet, va? Ja visst, jag ville det så innerligt gärna. Jag tänkte, jag går inte ut och ber om hjälp nu. Jag vill höra det här först. Mm. Och sen går jag ut och ber om hjälp. Och just att du ville höra ordet. Ja, vill absolut sitta där och höra. När jag gick ut till frukosten klockan kvart i. Ja, och det uttalade ordet. Ja visst. Manifesteras i ditt liv. Han sa det och det vart. Ja, visst. Ja, men det är underbart. Det är så jag brukar ha en illustration att Guds ord är levande och kraftigt. Ja. Det är det enda ord i hela universum som är levande. Ja. Det är så att vi är omgivna av miljoner ord. Va? Om du bara har en liten radioapparat liten med en liten antenn sätter på, så kan du höra alla olika språk som finns all runt omkring oss. Ja. Ja. Det är kinesiska, det är ryska, det är spanska, det är franska, det är vad som helst. Men det är bara ett ord som är levande och kraftigt, det är Guds ord. Ja. Och begynnelse var ordet var hos Gud och ordet var Gud. Ja. Det är Jesus Kristus. Ordet blev kött och tog sin boning ibland. Det var när Jesus kom till jorden. Allting är skapat genom honom. Därför att Gud sa det ordet och Jesus är ordet. Ja. Så allting är skapat genom honom. Ja, det är fantastiskt. Jag vet inte. Men vi hinner väl något lite mer vittnesbörd här. Jag tycker tiden bara rusar iväg här. Ja. Men var det inte underbart att ha fått vara med unga människor och med narkomaner, alkoholister och människor som har varit nära döden i dödens väntrum och fått vara med och leda människor till Gud. Ja, visst. Och det är därför ditt namn har kommit upp så mycket på programmen här då innan med mina gäster har pratat om doktor Anita. Ja, visst. Det är väl för att det finns många som heter Anita, men det var bara en doktor Anita. Ja. Jo, på långvårdskliniken i Motala då. Som sagt, vi bad mycket för folk där. Va? Och en gång så var det en kvinna som hade kommit in med mycket svår, efter en svår trafikolycka. Hon var död på ena örat och var skadad. Och hon hade mycket svåra skador. Och sen, vi bad då den här sköterskan och jag då. Vi brukade gå dit och be. Och bara stod där vid sängen och sådär. Och en morgon då, vi hade bett kvällen innan. Det var en gammal doktor som gick runt där också. Och så var hon mycket bättre. Hon hörde ju plötsligt. Och kunde resa sig upp och börja gå. Och på ronden sen sa den här äldre doktorn till mig så här. Anita, sa hon, har du smygbett för henne? Ja, sa jag, det har jag. Jag kunde tro det, sa hon. Han sa det på fullt allvar. Ja, det var ju... Visst. Han visste att något övernaturligt hade skett. Han visste det, han förstod, han visste det alltså. Man kan säga att vi skulle smygbe mycket mer för människor. Det kan man ju säga att vi skulle vara på det sättet. Ja. Men det är som du har sagt, eller som jag säger, man måste ta de där tillfällena. Ja visst. Säga till Gud, Gud, vem får jag vara med och välsigna idag? Ja visst. Och det har hänt att jag känt efteråt att du skulle ha bett för den här personen, du skulle ha sagt någonting. Och bara uttalat välsignelse över någon. Det är så enkelt. Det behöver inte vara så dramatiskt egentligen. Utan det kan vara väldigt enkelt. Men om man missar en chans så får man ofta en ny. Man säger, jag skulle ha bett, jag skulle ha sagt något här, jag gjorde inte det. Då ger Gud en ny chans till dig. Så nästa gång, då är du lyhör för Guds ande. Precis. Och då sker det. Visst. Så är det. Ibland är vi lite blyga, vi svenskar, men vi ska inte vara det utan... Nej. Vi är Guds tjänare. Jag brukar alltid tänka som så att jag är del av Guds team. Jag är på samma team som Paulus och Peter och John och Johannes och allihop de där. Va? Vi är alla medarbetare i Guds team. De gick före mig. Nu är det jag, nu är det du, nu är det Filip, nu är det Henrik här. Vi alla är del av samma team. Eller man känner att man ska gå och hälsa på någon som är sjuk eller så. Man känner att man inte sitter och man ska göra det. Va? Det var som en gång på det sättet också i Linköping, i Motala. Jag skulle gå ner till banken, tänkte jag, innan de stängde.
Och så jag också, för då måste jag gå upp till Hans där uppe, han är svårt sjuk. Jag tänkte, det får väl vara med banken då, det får vara tills imorgon. Jag gick upp till Hans. Svårt sjuk person. Han låg där och var jättedålig. Jag förstod att han, mänskligt sett så skulle han snart gå bort. Jag satt hos honom en stund och tog hans hand. Och så sa jag, vill du vi ska be? Så bad det Gud som havet. Han bad mig. En stor tuff karl. Bad Gud som havet barnen kär. Se till mig som liten är. Vart jag mig i världen vänder. Står min lycka i Guds händer. Lyckan kommer, lyckan går. Du förbliver fader vår. Jag har inte till banken. På natten dog han. Mm. Lyhör för Guds röst. Ja. Och jag tror det är väldigt viktigt att vi börjar träna oss. Ja. Att lyssna till Guds röst. Ja. Vet, är det jag? Är det fienden? Är det Gud? Vi håller på. Men man tränar sig att höra Guds röst. Och det är väldigt viktigt att göra det. Precis. Jag brukar släcka ner hemma. Kanske ha ett ljus bara. Ja. Och sitta inför Gud och låta liksom Herren tala till mig. Och när jag under covid-19 då hade jag ofta bröstbrytelsen för mig själv. Och det var starka upplevelser. Ja, man kan göra det. Man kan göra det. Och det var så starka. Alltså, Jesus stod som en uppenbarelse framför mig och tittade på mig. Jag har aldrig upplevt så stark bröstbrytelse och ta nattvarden och kommit. Sen de där gångerna var själv. Ja. Och det betyder oerhört mycket. Men att man, och sen att just träna sig och vara lyhörd för Guds röst. Ja. Det är jätteviktigt. Nu ska jag tacka dig för att du kom hit och var med oss. Det var roligt. Dessa fantastiska vittnesbörden med 1,5 timme har ju bara rusat iväg. Ja. Nu ska vi gå över och du kommer att vara kvar och vara med och be för människor i slutet här. Gärna. Nu ska vi gå över och vi ska ta ett offer till stöd för Vision Sverige. Vi behöver dig att vara med och ge. Vi har ett mål att vi ska bygga upp den här muren. Jag tror det var 150 000 ungefär till vi behöver i slutet på den här månaden. Om vi är många som ger, ge vad du kan. Be till Gud och vara lyhörd om han säger att du ska ge en speciell summa. Så var frimodig och gör det. Därför att Gud han välsignar en andlig lag när vi ger. Så välsignar Gud. När vi sår så får vi skörda. Och det är den här lagen. När vi ger till Guds rike ska vi verkligen tro. Vad Guds ord säger att det är på det sättet. Det är sanningen. Det står skrivet att den som ger ska få skörda. Den som ger ska bli välsignad. Och i gamla testamentet så att du var tvungen att ge för att vara välsignad. Nej, så är det inte nu. Du ska bli så välsignad att du kan ge. Lyssna på Guds röst. När du tänker, här vad ska jag så nu för säd in i Vision Sverige? Och vad med att ge den här gåvan? Jag var med här och jag vet inte hur det gick med min swish här nu. Men du kan swisha. Och på det sättet så du kan också ge en sån här plusgiro. 800737-0 tror jag det är där nere om jag ser rätt. Jag måste ha nya glasögon snart. Men i alla fall, var med och så en sen. Och vi alla medarbetare i Vision Sverige i Guds rike. Vi ska ha vår kristna tv-station som ska sända ut i vårt land. Det är många människor som ska komma till tro. Jag har jobbat mycket med en församling i USA. Det är så mycket, en del saker som man säger på engelska väldigt bra. Each one, reach one. Varje person når någon. Och det är väldigt viktigt det. If you care, you share. Om du bryr dig om, dela med dig vad du har fått i Gud. Och det är de här sakerna som är väldigt viktiga. Att vi gör det med sånt. Vi ska ju vara jordens salt. Säger ju Bibeln i Matteus kapitel 5. Det är jordens salt. Om salten mister sin sälta. Vad är det då värt? Då är det ju värdelöst. Om vi är ett hus. En stad uppe på berget, vi ska ju vara som en stad med ljus och allting uppe på berget. Det här kristna livet ska ju inte vara någon privat sak. Du är chosen, du är vald till att vara en image, en avbild av Jesus Kristus. Du är utvald av honom att vara en kärleksapostel här på jorden.
Och vi ska gå ut och vinna hela världen. Din värld är din familj, de du känner, dina vänner, dina arbetskamrater. Var med och vinn dem för Guds rike. Vinn dem också vara med i Vision Sverige. Och så såg vi en särin till Guds rike. Tack för att du är med och stöder. Och nu ska vi lyssna till en sång, så kommer vi tillbaka igen. Och tack en gång Anita för att du har varit med oss här ikväll. Anita kommer med och be också för bönämnen i slutet av kvällen. I Gamla testamentet så kallade Gud Nehemja och folket till att bygga upp Jerusalems fallna murar. Under 52 dagar byggde man tills hela muren fogade samman för att folket arbetade helhjärtat. I Nya testamentet är Guds folk kallade till att förmedla Guds nåd och frälsning till världen. Och tillsammans med Vision Sverige kan du vara med att förmedla just detta budskap. Genom våra program, livesändningar, bibelstudium och humanitära hjälpinsatser, via satellit, kabel-tv, social media, livesändningar 7 dagar i veckan från 3 studios, Stockholm, Norrköping och Göteborg, så förmedlar vi nåd och frälsning till Sverige. Vi bygger inte med fysiska stenar som Nehemja och folket gjorde, utan med levande stenar där varje troende är en levande sten. När vi alla är med och bygger helhjärtat på Vision Sveriges ekonomiska mur, så fogas den samman till att utföra Herrens kallelse. Med en gåva på 500 kronor per sten kan vi tillsammans dela budskapet om Jesus till vårt land och värld. Välkommen tillbaka till Vision Sverige, och tack för att du var med och gett och ger in till vår kanal som betyder så mycket för oss. Jag är så exalterad att få vara med i Vision Sverige och vara med och tjäna dig. Men nu har vi haft underbara vittnesmål. Nu har vi en ny spännande gäst. Och det är Filip Holmberg. Filip, välkommen till Vision Stig. Sverige. Ja, verkligen. Jag är mycket tacksam för att komma. Tack för inbjudan. Har du varit med förut här någon gång? Eller? Ja, någon gång förra sommaren var det nog. Jag var med och talade i ett möte. Okej. Okay. Berätta lite vem du är. Ja, det jag mest är engagerad i nu för tiden, det är ju en kristen organisation som hjälper det judiska folket att återvända till Israel. Det kallas ju för Aliyah, det är ett hebreiskt ord som betyder att gå upp. Så att det har jag jobbat med ända sedan jag blev pensionär som volontär. Det är 10 års tid, det är väldigt intensivt. Så det är det jag gör mest. Men jag har ju gjort andra saker tidigare i livet. Ja, du berättade att du var född i Indien. Det stämmer precis. Mina föräldrar var missionärer, utsända från Pingstkyrkan i Norrköping. Och jag föddes i en stor stad i södra Indien som heter Bangalore. Jaha. Så du växte upp första delen av livet där då? Ja, jag gick faktiskt på den lilla svenska internatskolan som ligger ännu längre söderut i Palnibergen i Tamil Nadu. Den drevs av Svenska kyrkans mission. Så jag gick ju där tillsammans med mina syskon. Och jag har för mig att vi räknade ut att vi kanske gick där tillsammans, 5 syskon, ungefär 33 år på den där skolan. Oj, oj, oj. Det var som ett andra hem. Ja, det faktiskt blev det ju det. För att vi bodde ju där under terminerna och åkte hem till där mamma och pappa bodde under det långa jullovet. Ja. Och sen kom de oftast upp till den här platsen där skolan ligger under semestern då, när det var varmt runt omkring. Det här låg uppe på bergen. Okej. Okay. Hur kändes det att växa upp i ett annat land? Så här? Jag menar, det är ju en helt annorlunda kultur från vår svenska kultur. Ja, det är det ju på många sätt. Men du var född där alltså? Jag föddes där, så för mig var det ju på ett sätt naturligt. Och sen får jag nog erkänna att genom att jag gick på den här svenska internatskolan så var det som en liten svensk ö i Indien. Så jag lärde mig aldrig språk speciellt bra, för vi hade ju ett språk i den delstaten där mamma och pappa arbetade och ett annat språk där skolan låg. Och det gjorde att vi kanske lärde oss engelska, för det används ju rätt så mycket i Indien. Jag har förstått det, att de har ju en speciella indisk dialekt på engelska, men det har de. Det var har varit en engelsk koloni då en gång, eller hur? Ja, har det var ju under många år engelsk koloni, så det blev självständigt ungefär 1947. Okej. Okay. Ja, så
Men så, när du kommer från där, du var 15-16, flyttade familjen hem då, eller vad hände då? Ja, alltså mamma och vi barn som hade varit i Indien då kom hem. Pappa kom väl något senare tror jag, och så hade de som en vanlig sån här Sverigeuppehåll. Och sen åkte de tillbaka till Indien med mina yngre syskon. Och jag bodde tillsammans med en av mina äldre bröder. Ja, så kommer jag ihåg, för jag har ju varit pastor inom pingströrelsen, och att de var borta så kom de hem några år. Ja. Och sen åkte man iväg igen. Ja, just det. Så mina föräldrar var ju i allmänhet hemma kanske ett och ett halvt år ungefär mellan perioderna. Ja, just det. Och sen var det länge, hur länge var de borta då ungefär? Ja, det var ju olika, för att tidigare då i den vevan då jag föddes var det ju längre perioder. Ja. Så att de kom faktiskt från Kina. Och de blev tvungna att lämna Kina det året som jag föddes. Så att de blev tvungna att flytta från södra Kina till Indien. Och så föddes jag det året. Och så var de faktiskt 5 år till i Indien innan de reste hem. Men sen blev det ju lite kortare period. Så jag tror det var 3 års period. Ja, det var någon sån där. 3-4 år och sån där man var borta då. Mm. Men så vad hände med dig då när du kom till Sverige? Då gick du i skolan då? Ja, jag gick ju sista året i realskolan och sen gymnasiet här i Norrköping. Och för mig var det väldigt viktigt och betydde jättemycket att vi hade goda släktingar som tog hand om oss. Och vi hade församlingsgemenskapen som var väldigt betydelsefull för oss med våra föräldrar på helt annat håll i världen. Ja, ja, precis. Va? Att de var, det var ju, de var ju utsända härifrån. Mm, så det var ju er hemförsamling i Sverige. Ja, då, ja, det var det. Mm. Men du pratar inte så mycket om skötska. Nej, men den finns där ändå. Får jag berätta en liten kul historia? Ja, ja. Det var så här att vi var själva ute som missionärer en period på 80-talet i ett land som heter Bhutan i Himalaya, norr om Indien. Och så var det under de där 5 åren så reste vi hem vid ett tillfälle och skulle vara med på vår missions sommarkonferens uppe på Hollands folkhögskola i Jämtland. Jaha. Och det var här kanske gällde min fru mest, men hon skulle då säga någonting och berätta där i konferensen. Och hon vinnlade sig om att inte tala östgötska. Och så efter mötet så kom det fram en söt dam och sa, ja, det var så härligt att höra östgötska. Ja, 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 det har jag upplevt med, för mina barn brukar larva sig med, hur är det farsan, hur mår du och så där. Så jag predikade någonstans och kom någon och sa, det var så här, det hörde östgötskan. Jag tänkte, jag har ju bott borta från Östergötland. Ja. Det sitter kvar. Det sitter kvar. Speciellt, hon är ju uppvuxen här också. Ja, hon är uppvuxen, även om det är precis på gränsen mellan Sörmland och Östergötland. Ja, ja, men ändå så ligger det kvar. Mm. Så kom du då hem då, så när kom du in på det här med Israel? Ja, på ett sätt har det nog funnits ett intresse för Israel länge, men... Jag tror att det startade mera på allvar när vi hade kommit tillbaka från Bhutan. Okay. Det här var slutet av 80-talet. Och då fick vi en bönebrev från Kjell Sjöberg. Och vi följde de resor han gjorde. Det var ju, fanns ju mycket kopplingar till Israel. Han var också mycket intresserad och älskade Israel. Så jag tror att där startade det nog på allvar för mig. Mm. Ja, ja, just det. Han var väldigt... Jag jobbade med honom på... Andernas röst bland annat, satt med i den styrelsen. Vi möttes i Mariestad eller Lidköping några gånger. Så han var ju en fantastisk man. Mm. Båda bröderna Sjöberg har ju varit, både Kjell och Stanley har ju varit starka förkunnare och ledare i vårt land. Men då började det att med ditt intresse då, vart du involverad då, involverade dig själv då i det här? Ja, alltså det var en period där också i början av 90-talet då jag fick en kallelse som pastor till en liten församling i Vagnhärad. Församlingen Betel heter den nu. Ja. Och där talade ju jag och undervisade en del om Israel. Men sen måste jag nog bekänna att sen lämnade jag den församlingstjänsten och jobbade inom skolans värld som rektor och studierektor. Och då var jobbet så krävande att det blev inte något engagemang under en följd av år. Utan det var först egentligen ganska nära min pensionering som det här kom tillbaka som en ganska tydlig kallelse i mitt liv. Ja, det är intressant därför att vad som händer i världen idag. Mm, det är det. Med antisemitism som ökar och det är ju en andemakt. Det är jag helt övertygad om att det är. Mm. Det händer ju mycket i Israel också. Men många förstår liksom inte hur litet Israel är. Nej.
Det är om du tar Småland, tar bort 30%, ja, då har du Israel. Precis. Och de tänker på en som att det är någon stormakt, men ja, det är ju en väldigt, väldigt liten nation med fiender runt omkring dem. Ja. För många år sedan hörde jag att alla redan då hade de skickat in 110 000 missiler mot Israel. Ja. Ja. De olika länderna, ja, runt omkring. Ja, så, och de är ju en konstant attack med fiender så nära inpå. Så är det. Så är det. Det är som i Östergötland skulle ha stora nationer runt omkring, vill bara utrota oss, ja, ut i havet. Så, ja, är det ju. Det är verkligen på det sättet. Ja, visst. Och det är många som inte förstår det. Nej. Men då började du att bli mer och mer intresserad och, ja, och kom in i det här. Vad är det, det är den här Ebenezer-rörelsen, vad heter det? Ja, den heter Ebenezer Operation Exodus. Okej. Okay. Och det har alltså med att göra med att kristna hjälper judar att återvända till Israel. Ja, och då det är det så att det här gör vi ju på, utifrån en speciell förståelse att vår kallelse är faktiskt inte nu att vittna och evangelisera dem. Därför att vi vet att då stänger man ofta, många judars hjärtan stängs om man försöker, om de, när de inte är mogna eller mottagliga. Och likadant är det så att vi samarbetar med judiska organisationer, israeliska organisationer. Så vi väljer bara att hjälpa de judar som vill ha hjälp att återvända. Det är ju en stor uppgift det. Det är en väldigt stor uppgift. Det finns väldigt många judar, ja, kvar runt om ute i länderna i världen. Jag vet ju, Livets Ord har ju haft även ett skepp. De har, och det hade Ebenezer också på 90-talet och början av 2000-talet. Ja. Så hjälpte vi många, många judar från forna Sovjet. Från Odessa i södra Ukraina, över Svarta havet och vidare Medelhavet till Haifa. Ja, ja, det är ju fantastiskt. Mm. Men vad händer just nu? Nu pågår det här faktiskt för fullt. Vi är ju engagerade, vi har team i Ryssland och vi har team i Ukraina. Vi har team i Moldavien och Georgien, wow, och i ett par eller tre av de centralasiatiska länderna. Så att det är ju jättemånga judar ifrån hela gamla Sovjet som faktiskt har kommit hem under det senaste året. Ja, men det är ju fantastiskt. Det är ju något här som man inte hör så mycket om, men det, nej, pågår det arbetet konstant. Ja, det pågår. Och om man tittar på siffrorna från för 2022 så var det de högsta siffrorna för vår del där vi har fått hjälpa med sedan mer än 20 år tillbaka. Mm. Ja, men det är ju helt otroligt. Mm. Och det här med den här antisemitismen som växer även i vårt land. Ja. Och många förstår inte att det är det som de håller på med när, ja, de pratar om det. Mm. Men det är faktiskt det. Det är verkligen det. Mm. Och det är en enormt allvarlig fråga det där. Mm. Och det är ju, de här länderna finns ju, i och med att de spreds ut, judiska folket, så mycket. Ja. Så finns det ju judar överallt i världen. Ja, det gör ju det. Ja. Mm. Vad är det för vision inför framtiden? Förresten, vi hade ju med en jude här i programmet för några månader sedan. Jaha. Som heter Israel. Ja. Som var bodde i Sydafrika. Oh ja. Han hade flyttat dit. Han kom från en väldigt konservativ judisk familj. Mm. Och alla var väldigt religiösa då i, ja, den judiska tron. Ja, just det. Och så kom han då till Sydafrika och bodde där och arbetade där och träffade en sydafrikansk kvinna, gifte sig med henne. Och så var det någon som gav honom ett testamente. Oh ja. Och bara för att vara rent artig så ville han att jag ska se vad det står om att man ska utrota, att man hatar judarna och alltihop det där. Och jag ville se vad det stod. Och så började han läsa det. Men det är ju våran bok. Ja, ja, precis, precis. Han var ju född 10 minuter från Kapernaum. Oh ja. Växte upp där. Ja. Och han kunde, hans fru sa, han kastade boken så det kan inte vara så här. Och så läste han igen. Mm. Under en period av 2 år så läste han igenom hela Nya Testament 7 gånger. Gång efter gång läste han igenom detta. Mm. Och det, nej, men det kan ju inte vara så här. Det är ju våran bok. Det var ju inte allt som han hade trott. Nej. Och alltså just nu säger han, så står det ju överallt att de väntar på Messias. Och vår nästa ledare ska vara Messias och så är det nere, va. Mm. Och det sker väldigt mycket. Så han har ju startat en församling i Caesarea Filippi då, där Jesus sa han skulle bygga sin församling. Ja. Och där har de startat en församling. Så de startade en annan församling i en stad, vad det heter, som betyder Cornerstone. Va? Och de tror inte på Cornerstone, men där har de startat en församling också nu. Då. Ja.
Och så ska de starta en tredje församling. Ja, just det. Men han, när han blev född på nytt, han sa att det gick inte att få tyst på mig. Nej. Jag var liksom sväva på över marken. Va? Ja, underbart. Och bara vittna om Jesus överallt han gick fram då. Mm. Och det var underbart att se det. Va? Ja. Det är som du säger, att människan måste på något sätt vara redo när de kommer. Men att när han läser Nya Testamentet och handlar om städerna han levde, och det var i en judisk bok. Mm. Och det hade han aldrig förstått innan. Nej, precis. Utan han trodde att det var en hatbok mot judar, men det är det ju inte. Nej, det är ju inte det. Men det sorgliga är ju att om man ser det historiskt, så har tyvärr den kristna kyrkan så under så många hundra år förföljt judar och inte visat egentligen vad Guds ord talar om, utan det har varit något helt annat, och det har varit tvångsomvändelser och man har fördrivit judarna från olika länder, och ibland har man till och med förföljt dem och som under inkvisitionen och bränt dem på bål. Och det här är det historiska arv som judar har, och det är därför de har den här fördomen om Nya Testamentet. Ja, förstår det mycket väl, va, att det är så. Men även Hitler sa ju de dödade vår frälsare. Ja. Han förföljde judar och... Men det finns ju talare eller kända personer idag också i USA och på andra håll i världen som uttrycker sig precis på samma sätt. De kallar de judiska judarna för gudsmördare. Så att den sortens tankar finns i vår tid också. Det gör det, jag vet det. Och det är därför som det är så, vi som Guds barn som verkligen vet, vi måste stå upp för Israel. Det är så viktigt. Det är oerhört viktigt. Nu ska vi gå tillbaka och lyssna till en sång. Ska vi få fortsätta här en minut? Jag ser tiden går. Ja. Och du som sitter och lyssnar, kom tillbaka igen. Vi ska lyssna på en sång, och då ses vi om några minuter. Ska vi fortsätta och prata med Filip om Israel och det arbete som ligger framför. Så häng kvar, så ses vi om några minuter igen. Välkommen tillbaka. Jag sitter här med Filip Holmberg och vi pratar om Ebenezer-verksamheten som arbetar med Israel. Och det är mycket spännande att höra vad han har att säga. Vilken hållning ska vi kristna ha, tycker du, mot Israel? Jag tror att det är oerhört viktigt för oss som kristna att välsigna Israel. Därför att det är det som Gud kallar oss till. Och egentligen det löfte som Gud gav till Abraham för så jättelänge sedan, det var att de som välsignar dig och ditt folk, dina ättlingar, de ska jag välsigna, sa Gud. Precis. Och jag tror att det där är någonting som har gällt genom hela historien. Och Gud vill att vi kristna ska välsigna, och han vill också att nationerna, länderna i världen ska välsigna Israel. Så jag tror du har absolut rätt i det, va? Att det är så oerhört viktigt att vi välsignar, för att det ligger en välsignelse för oss i detta. Nu är det ju lite oroligt i Israel politiskt just nu. Vad kan du förklara lite vad det handlar om? Ja, jag kan förklara i alla fall min förståelse. Och det är ju det att i det senaste valet, det har ju varit 5 val ganska tätt under de senaste åren. Och i det senaste valet så var det då konservativa och religiösa och sionistiska partier som man kan säga vann valet, så att de kunde bilda en majoritet och fick då en majoritet i Knesset, Israels parlament. Och redan då under valkampanjen till detta senaste val så hade de här partierna lyft fram att de såg att det behövdes en reform när det gäller den högsta domstolen och dess roll i Israel. Så det var ju inte okänt för någon egentligen. Och sen när de då vann och bildade regering så ville de gå vidare och också göra dem den reformen, som egentligen är att gå tillbaka till hur det var i Israel innan mitten av 90-talet. För det var då det skedde en förändring som gjorde att högsta domstolen i Israel har fått så oerhört mycket makt. Och då var det då en del då, naturligtvis de politiska motståndarna som tyckte det här var förskräckligt och kallade det som att Israel håller på att förlora sin demokrati ungefär. Men så är det ju inte alls, utan egentligen är det att regeringen vill att Knesset och majoriteten där ska ha ett större inflytande över vilka som utses som domare i högsta domstolen. Och likaså att lagar som stiftas av Knesset, parlamentet,
inte ska kunna ogiltigförklaras av högsta domstolen lite hur som helst, utan att knesset är den instans som har det allra sista ordet, så att säga. Och så är det nästan i alla andra länder, så det är egentligen ingenting konstigt. Nej, det är det ju inte. Men på något sätt så har det då piskats upp en opinion, speciellt då kan man säga bland motståndarna till regeringen, de tidigare, alltså regeringspartierna. Och då har det gått så långt att jag tror att man egentligen nu nästan har som mål att regeringen ska falla. För att de egentligen är så emot Netanyahu som premiärminister och den här regeringen. Och också en oro från den sidan att de religiösa partierna får för stor makt, helt enkelt. Så den som nu det är med de religiösa partierna? Ja, det är inte enbart religiösa partier, nej, men de är med där och de har större makt. Och det är också sionistiska partier som vill värna om att hela Israel, inklusive Judén och Samarien, hör till Israel egentligen. Att det ska vara tillåtet för judar, israeler, att bo i det som världen kallar för Västbanken. Ja, just det. Precis. Och den tillhör ju Israel. Den tillhör Israel egentligen, ja. De vann ju den genom krig och genom internationella krigslag. Då tillhör det Israel, det är deras land. Precis. Och det är många som inte vet att det är så. Nej. De man tror att det är motsatsen, men det är faktiskt. Israel har rätt till Västbanken. Du var på en konferens i Mexiko också. Vad handlade den om? Ja, det är så här att jag sitter med i den internationella styrelsen för Ebenezer. Det är en kristen organisation som finns i ganska många länder, 50-60 länder. Och jag sitter som ordförande i styrelsen nu sedan 1 januari. Och då har vi våra styrelsemöten på lite olika håll i världen, eftersom styrelsen består av ledamöter från... Nu har vi en från Indien, en från Italien, en från Storbritannien, en från Mexiko, en från USA. Och då betyder det att vi samlas på lite olika ställen när vi har möten. Och då hade vi bestämt att vi skulle vara i Monterrey i norra Mexiko. Så vi har haft 3 dagar styrelsemöte där. Och sen var det då 2 dagar med en amerikansk, alltså för hela Nord- och Sydamerika, en konferens. Ja. Och det var spännande att möta vänner från Argentina, från Paraguay, från Brasilien, från Colombia och från flera av länderna i Centralamerika, Honduras och Guatemala, Costa Rica och så många från Mexiko förstås. Ja, och se vilken brinnande kärlek de har till Israel och till det judiska folket och hur de har hjälpt många judar från den här delen av världen att återvända till Israel. Men det är underbart att det ligger i kristenheten i de här länderna. Ja. Du vet, de har haft välja väckelser i bara Honduras till exempel. Ja. Och en speciell sak som jag märkte och som jag inte har liksom reflekterat så mycket över tidigare, det var att i Mexiko och i många av de här latinamerikanska länderna så bärs Ebenezers arbete upp av pastorer och församlingar. Så att det är naturligt för dem att inte bara be och välsigna Israel, som väl en del församlingar i Sverige också gör, men att vara praktiskt engagerade och att hjälpa judar och vara engagerade för att praktiskt föra judar tillbaka till Israel som de som vill göra det. Ja, just det. Och det är någonting som är väldigt annorlunda om man tänker på Europa till exempel, där våra medarbetare i Europa kommer ju liksom, det är kristna här och var, men det är inte alls många församlingar och pastorer som bär det här och som talar om det och undervisar om det. Och det är en väldigt stor sak som där man i Latinamerika och likaså i Indien och kanske på en del andra håll där det är mera buret av församlingar. Det tror jag egentligen är Guds vilja. Ja, det tror jag. Jag vet, Kristus Center i Örebro bland annat. De har ju en väldigt starkt arbete. De har ju varje år. Och just det. Ambassadören kommer ner och är med där. Och nu de här Israel, juden som var med här i programmet då, de ska visst komma dit i höst igen och besöka Kristus Center där. Och de har ju gått som en föredöme i det här att öppna upp för det är väldigt underbart. Och jag är verkligen välsignad det, den församlingen. Ja, det är fantastiskt. Men när man går på en sån här konferens,
hur känns det att vara med och möta människor runt om i hela världen som har samma vision? Ja, det är väldigt uppmuntrande och det är väldigt stärkande. Och man blir verkligen också berörd av hjärtat hos dessa. Och här var ju väldigt många av dem som var fram och talade. Det var ju också pastorer i sina länder, ja, och församlingar. Och se hur det finns en glöd, en riktig eld som brinner av kärlek till det judiska folket. Och vilja vara med och hjälpa alla judar som kan. Och det fanns en speciell aspekt i den här konferensen. För vi hade en amerikansk talare, ja, som heter Chuck Reber. Som talade om detta att vi behöver ha skyddsplatser. Eller nästan som fristäder som Bibeln talar om. Ja. För det kommer att komma tider då judar i olika länder kommer att bli förföljda. Och då måste det finnas kristna. Det behöver finnas församlingar som är beredda att gripa in och hjälpa. Jag tror du har alldeles rätt i det. Mm. Därför att man tror ibland att vi har kommit så långt nu i vår civilisation och nu kommer det allting vara annorlunda. Ja. Men så är det inte. Nej. Får jag bara ta som ett historiskt exempel som den talare nämnde. Från det att Hitler tog över makten 1933 gick det bara 2 år tills lagarna i Tyskland förändrades så att judar inte fick arbeta som läkare eller högskolelärare eller lärare eller en rad yrken. Man tog ifrån dem deras medborgarskap och man fick inte gifta sig som tysk med en judisk person. På 2-3 år förändrades situationen helt och hållet och förföljelsen egentligen började. Så att det kan gå mycket, mycket fortare än vad vi tror. Ja, det tror jag med. Det är intressant att du säger det, för att man ser ju på det här som sker just nu. Va? Mm. Det skapar ju en väldig oro i ens hjärta att se det och ens själ, vad som händer. Vad får du för indikationer i vårt land? Är det någon har du kontakt med kyrkor i Sverige eller hur? Ja, jag är gärna ute och talar i församlingar och i Israelgrupper. Okay. Men det är ju inte så, det finns ju fler mycket mer kända talare än jag som talar om Israel i församlingarna. Och det är väldigt underbart. Men jag tror att om man ser Sverige i allmänhet så finns det väldigt mycket av, man brukar säga i internationella undersökningar så är inte antisemitismen så väldigt utbredd i Sverige. Men jag tror att den finns både på yttersta högerkanten och den finns på yttersta vänsterkanten. Ja. Och den finns också bland människor med muslimsk bakgrund. Så absolut, det finns egentligen från 3 olika håll väldigt tydligt. Och, så att det behövs inte alltid så mycket för att det ska komma upp till ytan. Nej, det kan ju räcka att vara en politiker som går ut och är väldigt emot Israel som är populär. Ja. På personer, då får de med sig människor. Ja. Ibland människor vill inte så gärna gå in och undersöka vad är verkligheten. Nej, precis. Intressant att höra det här. Vad tror du kommer att ske i den här utvecklingen som är nu i det här? De tycker, ursäkta mig, jag går tillbaka till det här med det som sker nu med det med högsta domstolen. Mm. De tycker att de har för mycket makt just nu och förändrar beslut och så. Är det det de... Ja. De har ju, dels kan de tillsätta en slags juridisk person i varje departement som redan på det stadiet kan invända eller stoppa lagförslag. Och sen kan de alltså, även om ett lagförslag sen kommer till Knesset och godkänns av Knesset, så kan högsta domstolen helt enkelt ogiltigt förklara det. Och det är ganska luddigt, det är alltså utifrån så här mänskliga rättigheter som inte är så där jätteväl definierade och sådana saker. Och det här är ett svårt för regeringar att kunna genomföra sin politik som man kan i nästan alla andra länder. Ja, för i en demokrati ska det ju vara så att de som har majoriteten sitter i regeringen ska kunna föra sin politik. Och viljan här är från regeringens sida att regeringen och Knesset ska ha större inflytande på vilka personer som tillsätts som domare i högsta domstolen. Men systemet nu är att där har själva domarkåren i Israel väldigt stort inflytande. Partierna har lite fler inflytande, men domarna själva i landet har orimligt stort inflytande. Och kanske väljer människor som tycker som de själva ofta. Absolut.
då blir ju regeringen som marionettregering nästan. Nästan. Vilka förslag de om när domarna inte gillar så kan de ju bara stänga dörr. Sen ska man tänka på att vi kanske har fått väldigt mycket rapporter och se bilder på tv om dessa stora motdemonstrationer. Men det har ju också varit en väldigt stor demonstration bara för några dagar sedan i Jerusalem med kanske uppemot 500 000 människor till stöd för regeringen, till stöd för de här förändringarna i högsta domstolen. Visar de det på svenska? Vågar inte säga, för jag har ju varit bortrest nu också själv ett par veckor. Alltså, men, så jag tänker att det är... Men det ofta använder ju media en också är lite så här att man visar inte riktigt allt på ett schysst och öppet sätt. Ja, men så är det ju att det är på det sättet man vinklar då. Jag vet det var några år sedan det var att israeliska soldater ute efter ett barn medan de istället skyddade det barnet. Precis. Så vänder man på och gör det till någonting annat. Och det där är ju inte så snyggt faktiskt. Nej. Det är ju inte rätt. Nej. Och de är där för att förmedla nyheter, inte för att påverka en opinion på det sättet. Men det som har varit kanske olyckligt i allt detta som har hänt i Israel på senaste månaderna, det är ju att det blir som en bild som kablas ut över världen. Att det finns en sån stor splittring, att kanske landet håller på att falla isär. Och det kanske gör att de här... länderna som är ondsinta runt omkring och de terrorgrupperna, de tänker att nu kommer det bli ett tillfälle kanske. Så jag tror att vi behöver be för Israel, att de ska komma till en punkt där de verkligen kan absolut vara enade och stå tillsammans. Hur kan vi stödja Ebenezer? Ja, det kan man göra genom bön, för att Ebenezer är till väldigt stor del en bönerörelse. Och vi har liksom ända från starten haft bön som en väldigt viktig del. Och dels är det faktiskt ett arv ifrån Kjell Sjöberg. Han var en bedjare och en förebedjare. Och vi har haft en annan person som heter Kingsley Priddy som var läkare som doktor Anita här på en bibelskola, Bible College of Wales i södra England. Och han var också hade levt där många, många, många år. Och där var ett riktigt bönecenter. Både för Israel och för det judiska folk. Men också för England. De bad till exempel under andra världskriget. Att de här engelska soldaterna, David Dunkirk, skulle kunna komma ut. Och att de skulle inte liksom bli helt tagna av nazisterna. Och då bad de faktiskt att Hitler skulle öppna östfronten. Fast Hitler och Stalin hade gjort en pakt så bad de det. Och sen bröt ju Hitler pakten och angrep Sovjet. Och det var ju det som räddade England, tror jag. Så att de var inne och liksom bad för att det blev förändringar i historiska förändringar i kriget. Nu ska vi ta en paus här och lyssna till en sång, för du tar upp någonting väldigt viktigt här. Så vi blir tillbaka om någon minut, men då ska vi få höra mer om det här med bedja. Så då hörs vi några minuter. Välkommen tillbaka då. Välkommen tillbaka igen. Vi sitter och pratar med Filip Holmberg om Israel. Han är med, en av ledarna för den här Ebenezer-rörelsen i Sverige. Och vi talar om bön, vad det kan påverka. Okej, Filip, du berättar att ni ber mycket. Det är en bönerörelse. Ja, det är det. Därför att vi ser att själva detta att för det judiska folket att återvända till Israel, det finns mycket som hindrar dem. Det är både det att de kan vara bundna av kulturen och rikedomarna och ägodelarna i länderna där de finns. Men det kanske finns andra typer av motstånd. Och då tror vi att vi är kallade, eftersom Bibeln talar om att vi ska bereda vägen. Det finns ett känt bibelord i Jesaja 62 om detta. Och då tror vi att det är genom bön som vägarna bereds och öppnas för det judiska folket. Så därför så har vi ansett att bönen är så väldigt viktig. Och vi lägger också stor tonvikt på inte bara den enskilda bönen, och den är jätteviktig, men att be tillsammans, att göra det som en gemenskap. Det tycker vi är så underbart. Ja, men det är ju fantastiskt. Jag nämnde just det att jag studerade lite grann veckor sedan i Hebriderna bland annat. Det var ju bön. Ja.
som, och Evan Roberts nere i Wells, han bad ju, jag menar, han kom bara in, han bara stod och bad och Guds ande föll. Och det var ju, och det var bara några veckor så var ju gatan med tusentals människor utanför kapellet där de var bad. Ja, men, bön är ju enormt viktigt. Så det, det är ju, det sprider sig över hela vår värld idag, det här med bön för Israel då. Det gör det. Och vi vill att också även använda det när det gäller, när det gäller ekonomin faktiskt. Det är ju så att det finns ju de som har gått före i historien, och vi, jag tänker på Hudson Taylor, grundaren av China Inland Mission. Han hade ju som en slags devis att om Gud kallar oss till ett arbete så kommer också Gud förse med pengarna och det som behövs. Och likadant var det så med den här bibelskolan i Wales, där den som startade, den heter Rhys Howells, och han var en förebedjare av Guds nåde. Och han också bestämde sig tidigt på 1920-talet att vi bestämde oss att vi skulle inte direkt vädja till människor, utan vi skulle be till Gud. Att Gud påverkar människor att ge. Och det där har faktiskt vi tagit upp i vår... Så vi brukar faktiskt inte skriva så mycket om att be människor att ge, utan vi tackar för det, de gåvor vi har fått, och sen har Gud försett på ett väldigt underbart sätt. Ja, men det där tror jag är väldigt viktigt att vi... Jag som pastor har varit i Sverige då, att vi hade mycket bönemöten för hela onsdag morgon och onsdag kväll. Vi hade, hade böner med ungdomarna ett par timmar varje fredag efter bibelstunden. Varje lördag hade vi bönemöte. Vi som ledare samlas före möten och bad för mötet på söndag morgon. Vi hade mycket bön, men idag så är det inte så mycket bönemöten. Det är ju, det är någonting som är viktigt. Och att ni har fått tag i den här sanningen är ju jätteintressant tycker jag. Men sen har vi ju två stödpelare, vi har ju tre liksom grundpelare kan man säga då. Den andra då, det är att undervisa, och då, det där kommer ju att vi tror på Bibeln och det är de profetier som står där. Om jag bara får nämna att det ord som man läser i synagogorna den här shabbat som har varit idag, det är från Amos 9, och där skriver Gud så fantastiskt att jag ska göra slut på mitt folk Israels fångenskap. Så att här läser ju till och med det judiska folket själva från vecka till vecka olika profetiska ord som talar om vad Gud vill göra med dem. Så det, de ber vi ju. Vi ber också väldigt mycket utifrån Guds ord. För det står ju mycket om att de ska komma tillbaka till sitt land och allt. Ja, det gör det. Och sen det tredje är det praktiska, det verkliga arbetet att hjälpa praktiskt. Ja. Och jag tror att, att vid det här laget har vi nog hjälpt ungefär, eller drygt 200 000 ifrån forna Sovjet att komma tillbaka till Israel. Wow. Och så har vi hjälpt åtskilliga tusen i andra delar av världen också. Så att Gud har varit med och välsignat arbetet. Men det är så många från Sovjet. Det finns så mycket judar i Sovjet. Ja, det finns säkert åtskilliga 100 000 kvar i både Ukraina och Ryssland och andra länder. Det pågår hela tiden. Är det svårt för dem att få komma ut ifrån de länderna? Ja, alltså från Ukraina kan ju kvinnor och barn lämna utan problem. Däremot män i åldern 18 till 60, de har ju inte rätt att lämna landet. De ska finnas. Det är på grund av kriget nu då. De ska kunna vara tillgängliga ifall de kallas in. Ja. Och det gör ju att för en familj blir det ju svårt att fatta ett beslut om männen och kanske vuxna barn måste stanna. Och kvinnor och pensionärer och småbarn får lämna. Så att det gör det svårt. Ja, men det förstår jag. Och i Ryssland är det likadant att där har, genom sanktionerna så går det inte så mycket flyg. Och det har blivit väldigt dyra flygbiljetter. Så det finns hinder. Jag har förstått det med. Det är enorma priser på flygbiljetter just nu. Då. Men det är samma sak där att män har svårt att få lämna det. Där är det nog snarare så att många har valt att lämna därför att de är rädda för att bli inkallade. Ja. Så att det är många unga män eller yngre medelålder som tänker att jag vill inte vara med i kriget, utan då vill jag hellre lämna landet. Så har de tagits ut på olika vägar. Ja, just det. Men från er sida sett så ser ni att det fortfarande är ett intresse att få komma till Israel. Absolut. Så förra året var det ju 75 000 som kom till Israel från olika länder. Det är det vi kallar jorde alia, som återvände för att bli israeliska medborgare och vara med och bygga landet. Och det är mycket folk. Ja, men det är visst det. 75 000 är ju jättemycket.
Om du var det mer du känner att du vill dela med dig av när det gäller för den som sitter och lyssnar just nu? Ja, det är väl egentligen att människor som är med i sin församling, att inte tappa hoppet för församlingen utan vara med och be att församlingen får vara ett redskap, att välsigna Israel, att praktiskt kanske göra en insats, att vara med och ge pengar till någonting som välsignar Israel. Jag tänker på ett ord som Paulus talar när han talar i Apostlagärningarna, till när han tar farväl av de äldste i Efesus. Så säger han så här: jag har inte försummat eller dragit mig tillbaka från att förkunna för er hela Guds vilja och plan. Och det tror jag vi ska be ut, även som enskilda församlingsmedlemmar, även om det känns lite trögt i församlingen. Och vi tycker inte pastorn riktigt talar så mycket, eller det sker inte så mycket av bön när det gäller Israel. Så jag tror att det är viktigt att vi tror att Herren kan förändra förhållanden. Jag tror det är väldigt viktigt, därför att jag var med och bad för någon situation i ett annat land. Och jag sa till Gud att helige, jag har en grabb i Sverige, eller grabb, en vuxen man, och ska be för en annan nation. Vad är det för mening med det? Ja, för det första sa Gud så mycket förmån, rättfärdig mansbön. Amen. Och jag har rest upp miljonerna förebedare runt i vår värld från den här situationen. Ja. Och man är del av den här stora gruppen. Ja, man är inte ensam. Ja. Vi är alla med i enade. Mm, absolut. Och det är det som är helt fantastiskt. Mm. Att man måste förstå att vi är del av någonting stort när vi gör någonting i Guds rike. Ja. Och att våra böner, det kommer tillsammans med alla andra böner och går upp inför Gud. Ja. Det är ju som Bibeln uttrycker, som en rökelse. Precis. Skålar som fylls med rökelse. Och den kommer att stå inför Gud också. Absolut. Det står också att våra böner står som en staty inför Gud. Det kommer aldrig, de kommer alltid att vara där när vi ber för människor, för exempel. Just det. Ja, det är jätteintressant. Får jag berätta en personlig... Ja. Det egentligen gäller det min mormor. För hon heter Klara Kjellmark, och hon var ju med i Pingstkyrkan för det är ju massor med år sedan i Norrköping här, och hon var så angelägen om att hennes barn skulle komma till tro, så hon på mötena så berättas det att hon ropade: Gud, fräls mina barn. 8 barn hade hon, och några hade blivit frälsta innan, för hon dog redan på 30-talet. Men faktum är att varenda en av de andra kom till tro innan de dog. Så att hennes böner, hennes rop, och jag har en sån här gammal anteckningsbok med svart oljeskinn, och där skriver hon med stora bokstäver: fräls mina barn, när hon haft varit inför Herren och ropat för att alla barnen skulle komma till tro. Men det är ju så att de bönerna står ju kvar, de även om hon har fått gå absolut. Hem. Det är det som är så fantastiskt. Det är ett underbart arv att ha sådana förfäder. Ja, men visst är det det. Ja. Så vi ska få mer och mer förebeder för Israel. Det här är en väldigt viktig punkt. Det är det som du säger till Abraham, att den som välsignar dig vill jag välsigna. Ja. Och sen tänker jag en annan sak som jag också tänker är viktigt, är att när vi kommer in i svårare tider, som jag tror att tiden, det kommer att komma mycket skakningar av olika slag, och det kommer att bli förföljelse. Vi vet att kristna lider förföljelse i massor med länder, och det kommer att bli förföljelse av judar. Och då behöver vi som troende vara beredda att vi ska inte bara liksom veta om det, utan vi ska praktiskt hjälpa och skydda och försöka göra allt vi kan för att rädda. För när Jesus säger: jag var hungrig och ni gav mig inte mat, jag var naken och ni klädde mig inte, jag var i fängelse och ni besökte mig inte, så är det de människorna som kommer att vara omkring oss i kommande dagar, och vi måste vara redo att göra allt vi kan för att hjälpa. Och då behöver församlingar göra det, men också enskilda familjer. Ja, men så är det. Jag håller med om det. Att det vi måste vakna upp över det här. Att vi är Guds utsträckta hand. Ja, precis. Och får vara med och hjälpa och välsigna människor. Vi vet inte vad som ligger i framtiden, men vi har gett våra liv i Guds hand. Amen. Men vi är här för att tjäna honom i den tid som ligger framför. Ja, det. Och det är väldigt viktigt att vi förstår det. Ja. Att ibland har vi kristna, vi drar oss lite undan ibland. Ja. Vi isolerar oss, och det där är inte rätt. Nej. Vi är ansvariga för de människor som finns i vår stad. Ja.
Vi är ansvariga för Guds folk. Gud anförtrodde sitt ord åt det judiska folket för att bevara det genom historien. Det har de ju verkligen gjort också. Mm, absolut. Så att vi har ett ansvar där också. Det och vad förebeder det för. Och ser man historiskt så under nazitiden så var det tyvärr så att många kristna pastorer och församlingar, de på något sätt måste man ha sett att människor bara försvann ifrån grannskapet. Men de hade på något sätt inte, de förstod inte riktigt. Och så tänker jag på läget i Danmark under kriget. När de fick höra att nazisterna tänkte fängsla de danska judarna. Då gjorde ju de en fantastisk hjälteinsats och försöka föra över dem med fiskebåtar till Sverige. Och räddade nästan hela den judiska befolkningen i Danmark på det sättet. Min mamma var ju danska. Mm. Och jag pratade mycket med henne om det här. Hur kommer det sig att ingen gjorde något? Då sa hon, eller var det, de har ju kapat all information. Det fanns ju inga nyheter. Det ingen, vi visste inte. Nej. Men ungdomar som jag var tillsammans med, de bara försvann. Vi visste inte vart tog de vägen. Så kom ju om till Sverige då. Ja. 1941 tror jag då. Ja, just det. Men hon sa att informationen var ju så liten så man visste inte vad som pågick då. Men så var det att vänner till mig, de försvann. Och man visste inte vad som hade hänt, vart tog de vägen. Det fanns inte information så man visste vad som hände. Sen kom ju det fram, som du säger. Och de skickade dem ju över där på natten när vi båtade över till Sverige. Ja, just det var ju en fantastisk insats som de gjorde det då. Och det blir ju ofta så, det är därför man vill kapa information, många av de här politiska ledarna som vill ta makten då. Ja. Att slå ner på pressen, slå ner på tvn, köra med propaganda istället som är rena lögner. Mm. Och det där måste vi lära oss, att det där kan vi inte lyssna till, därför att det är mycket som propaganda. Och på något sätt behöver vi bli ännu mer beroende av den heliga ande, för han kan ge oss den information eller de liksom impulserna som behövs för att kunna agera rätt i den här tiden. Absolut. Har ni bönemöten och sånt då, som olika böneledare har i Sverige till exempel? Ja, alltså speciellt under coronatiden, men även efteråt så har vi samlats väldigt mycket på bön på Zoom. Så att vi har ju bön veckovis här i Sverige, varje vecka i Sverige. Vi har till för Baltikum Norden en veckokväll. Vi har en internationell bön 5 dagar i veckan. Wow. Och det pågår i många länder och internationellt väldigt mycket av bön. Så där har Gud på något sätt gjort något väldigt gott genom pandemin faktiskt. Det här är underbart att höra, därför att det här är vägen. Ja. Det är bara så. Vi kristna får inte glömma det. Nu ska vi ta en liten break igen här och komma tillbaka. Nu så ska vi ta en paus, men vi ska också ta ett offer till, eller jag ska inte säga en gåva till Vision Sverige. Jag har lite grann, vi vill tacka en del. Åsa har gett pengar här och Maurits och Lars-Olof och Ulla. Anita har gett 100 kronor och Volmar har gett 2000. Jeanette har gett 50 kronor. Det är så, du ska ge vad Gud lägger på ditt hjärta. Etel har gett 200. Titta har gett 500. Ingemar har gett 1000. Marianne har gett 100. Och det kommer in många, Karl och Karl-Olof och Jeanette, de har gett här för att ge en del av gett. Så de får en sån här byggsten då i muren. Alf har gett 500, Katri har gett 100. Tack alla ni som har varit med och gett, men vi ska fortsätta och ge. Därför att du och jag, vi ska bära den här kanalen ekonomiskt. Vi svenskar, det här har blivit vår kanal nu. Det finns Vision Norge, jag tror det är 5 miljoner hem i Norge som har Vision Sverige i deras kanalsystem. Men vi bygger det i Sverige just nu. Du och jag, vi tar ansvar för Vision Sverige och bygger den här. Vi kan börja med vittnesbörden gå ut. Vi ska be för bönämnen här ikväll. Så om du har bönämnen, sänd in ditt bönämne, ring in eller skriv in. Men nu ber vi speciellt att du är med och stöder oss ekonomiskt. Vi behöver få in 150 000 här i slutet av månaden. Det har kommit in. Det är fantastiskt. Vi försöker att få oss att bära oss själva. Så var med och be Gud just nu om att fråga vad ska jag ge ikväll till Vision Sverige. Och be också att Gud ska visa vem du ska vinna för Vision Sverige.
Och vi är tacksamma att du är med och ber. Vi har visat förut hur man sänder en gåva genom Swish. Och vi ser fram emot att få fortsätta vårt arbete i Sverige. Och alla våra behov är fyllda i Jesu namn. Den som ber blir välsignad. Han ger såningsmannen säd att så står det i Bibeln. Att ge en andlig lag som välsignar. Så nu ska vi lyssna till en sång. Och så tack för att du är med och stöder. Och så ses vi igen efter sången. Häng kvar. Så pratar vi med Filip igen. Välkommen tillbaka. Och Guds välsignelse över dig som har med och sådde en säd. Gav en gåva till Vision Sverige. Du är en medarbetare i Vision Sverige. Vi är alla medarbetare. Vi är en familj som ska vinna Sverige för Jesus. Men nu ska vi lyssna på Filip igen här. Filip, eller Filip. Hur säger du det? Filip? Jag säger på svenska, säger jag Filip. Ja, just det. Vad gör ni i Israel? Jo, vi har ju ett arbete i Israel också. Därför att vi upplevde att Gud talade till oss 2017. När vi var i bön, faktiskt på den här bibelskolan i Wales. Och hade flera dagar av bön. Så upplevde jag att Gud talade att ni ska börja göra något mer i Israel. Innan det hade vi haft ett litet kontor. Där vi kunde så att säga ge lite råd till nyanlända judar. Och hjälpa till i begränsad omfattning. Men efter det så har vi ett mycket bättre kontor med flera personer anställda. Bland annat är det då en familj som har kommit, en judisk familj från Storbritannien. Han heter Jeremy och är vår samordnare. Och så okay. Finns det en annan familj som har kommit från England. Han heter Colin, men de är också israeler nu då. Okay. Och han är mera leder bönen och administrationen. Och så har vi en kvinna som kommer från Ryssland från början, Shlomit. Som är då som klippt och skuren att hjälpa alla dessa rysktalande som har kommit på senare år. Och sen har vi dessutom då ett hus i Haifa som vi kallar Haifa House for Olim. Alltså ett hus för nyanlända judar som har gjort aliyah. Och där har vi en familj som är ansvariga och så kommer det också dessutom ofta två eller tre volontärer och hjälper till. Där har vi plats för ett 20-tal personer åt gången som gäster. Och det är nämligen så här att om man kommer som och gör alia och inte har en adress, en släkting eller någonstans som man vet var man ska ta vägen. Då kan man ha det här som sin första plats i Israel. Okay. Och så kan man få lite stöd och hjälp att kanske hitta en lägenhet. Att liksom klara det här med att ordna med bankkonton och praktiska saker. Och det har blivit ett sätt för oss att visa gästfrihet för nyanlända som kommer till Israel. Och vi har upplevt att det har varit en sån väldig välsignelse. Vi öppnade det då på hösten i augusti 2019. Det var ju ganska strax innan covid. Ja. Men under hela covid-perioden så har vi ändå kunnat ha människor där. Fast vi har också parallellt renoverat byggnaden. För det var den är ganska gammal. Ja, ja, ja. Och behövde en hel del saker. Så det har varit en väldig välsignelse. Och vi har också genom vårt team i Israel kunnat dela ut matpaket och annan hjälp till nyanlända som kommer. För sanningen är den att för många så blir det en chock i Israel för att saker och ting är så dyra. Och det vet ju vi som, om man åker dit som turister, också väldigt dyrt med. Maten kostar mycket och att skaffa sig en bil är dyrt och vad man än behöver så kostar det mycket. Och många människor har det svårt den första tiden. Och under covid-perioden så var det också svårt att hitta arbeten för många. För många som hade arbete förlorade jobben. Ja, just det. Så att det har betytt väldigt mycket ändå. Och människor var så fantastiskt generösa i olika länder och gett till den här verksamheten. Så det har varit välsignat. Jag har själv flyttat till ett annat land och bott utanför Sverige. Det är inte lätt när man kommer. Det är så mycket som man inte ens tänker på. Absolut. Som man har automatiskt i sitt hemland. Ja. Man har bankkonto, man har adresser, man har alltihop där. Och man har personnummer eller social security nummer, vad det är för någonting. Men plötsligt är man i en helt ny situation. Ja. Och det kan vara väldigt ovant. Det blir man ju aldrig van vid. Men ni gör ganska mycket där då? Ja, så att vi har satsat ganska kraftigt och utökat. Och vår vision är ju faktiskt att vi ska kunna öppna ytterligare sådana här boenden eller hus på olika platser. För vi ser det här som egentligen som en slags
profetisk handling. Att Gud säger att han ska kalla hem de fördrivna tillbaka till landet. Och då genom att vi har platser att ta emot dem så är det också att uppfylla profetierna. Absolut, och det är ju fantastiskt. Mm. Den här församlingen i Caesarea Filippi drar upp med han i Israel och hans fru då. Om de kommer och hjälper till så undervisar de hur man presenterar evangelium för en jude då, i man ja. Själv upplevt det också. Ja. Det är också fantastiskt. Ja, väldigt fantastiskt. Ja. Och de har ju kommit då till Håkan och Marita Hansson. De hade ju han det här hotellet. Och ett Orits, vad heter det? Ja, just det. Ja, just det. De var ju där. Där har jag varit volontär. Ja. Mm. Och de var ju där då, men när covid kom de förestod ju det hotellet då. Och där lärde de känna Israel då, som kom där, för han gick på en bibelskola där nere i, där det ligger i Haifa. Var ligger den hotellet? Nej, den ligger i Netanya. Netanya ligger det, så heter jag. Mm. Och då fanns de bibelskola, så då bodde han på hotellet och lärde känna honom då. Oh, ja. Mm. Så han kom och med hans fru, de kom bland annat då till Örebro Kristna Center då. Ja. Och så komma tillbaka dit igen då. Men det är också en kontakt egentligen, det skulle kunna få, för det är mycket viktigt. Ja. Mm. Vad har ni mer för planer att göra i Israel? För det kommer mycket, kommer det folk fortfarande varje månad, eller hur går det? Det kommer till? Varje dag. Varje dag kommer, kan man säga. Så det kommer flera tiotals judar varje dag från olika håll i världen. Så och det vi har sett är att det kommer från många fler länder. Så att vi öppnade ju en bas i Argentina, i Buenos Aires. Aha. För en del år sedan. Och där finns det många, där finns ju, man räknar med omkring 280 000 judar i Argentina. Wow. Så det är en stor judisk befolkning. 280 000? Ja. Och likadant, Brasilien har många judar och ganska otillgängliga områden uppe i Amazonas och nere på det södra, mot södra gränsen. Så att det förekommer från många länder att vi är med och hjälper. Och vi samarbetar mycket med Jewish Agency och andra israeliska eller judiska organisationer. Ja, men det är helt fantastiskt. En sak till kanske jag bara kan nämna om vi hinner med. Det hinner vi. Och det är ju att vi i Berlin har vi ett kontor som är gemensamt för Jewish Agency, som är alltså Israels egen organisation för att hjälpa judar hem, och ebeneser. Så att de har kanske 2/3 av utrymmet, och vi kanske har 1/3 eller vad det kan handla om. Men vi betalar lite större del för att välsigna dem. Och där har vi sånt gott samarbete, så till och med våra medarbetare har fått vara med vid såna här tillfällen då ungdomar från olika håll, judiska ungdomar, gör sina prov och examen för att de ska studera i Israel. Ja, just det. Och då har vi fått vara med och ledare där och rätta proven och till och med följa med ibland. Så att det är ju också någonting som Gud har öppnat, ett sånt samarbete som jag tror inte finns någon annanstans faktiskt än där i Berlin. Om någon är intresserad att bli med som en förebedare, kan de få kontakt med dig? Ja, det finns ju en webbsida, Ebenezer Operation Exodus. Så söker man på den så finns det ju både en svensk... Ebenezer Operation Exodus. Ja. Så kan man komma i kontakt, och då kan man ringa eller mejla. Så det går jättefint. Ja, just det. För det kan ju vara människor som vill engagera sig. Och ja, visst. Kanske följa med på bönekonferens och massa olika saker. Absolut. Och stödja ekonomin. Ja. Det är ju mycket som kan ske. Det är nu börjar vi komma lite närmare. Vi ska... Philip ska vara med och Anita ska vara med och be för bönämnen. Mm. Men innan vi gör det så ska vi gå över och lyssna till en sång. Så kommer vi tillbaka om några minuter igen. Och sitt med och be då. Var med och be då också när vi ber för bönämnen. Ibland får du be för andra, ibland ber vi för dig. Ibland blir det för dig själv. Men nu ska vi göra förberedning för de bönämnen som har kommit in. Så nu ses vi om några minuter, och då är vi redo att bedja. Då ses vi om några minuter. Tack så mycket. Välkommen tillbaka. Nu har vi Anita och Philip här. Vi ska bedja för bönämnen som har kommit in. Det har kommit in ganska många bönämnen. En del har fått förbön över telefonen. Men nu ska vi bedja här. Och jag ska läsa upp några bönämnen, så får vi be. Inger, hon har haft bältros i 3 år. Hon är blind på höger öga och har grön och grå starr. Och så har vi Evi Ivarsson som har kronisk lunginflammation. Philip, vill du be för de här två, Inger och Evi? Ja. Kära Herre, i Jesu namn vill vi
förena våra hjärtan och be för dessa två personer, Herre. Denna kvinna här med, som har lidit av bältros i 3 år och också har starr på ögonen, Herre. Fader, i Jesu namn, vi ber att du griper in och helar, bota, Herre. Tack att du är undrens Gud, du förmår, och vi tackar dig för det. Och så ber vi för kvinnan med lunginflammationen också, Herre. Grip in, gör ett mirakel i Jesu namn. Bota och hela som vi läser om i Bibeln. Tack att du är precis likadan idag. Vi tackar dig för detta i Jesu underbara namn. Amen. Då har vi Sven Andersson. Han har ekonomiska svårigheter. Vi ska be för honom. Så det är en annan ändå som är både tacksägelse och förbön. Hon har fått förbön. Hon är fri från balanssvårigheter, men fortfarande glider av yrsel. I övrigt blir hon frisk. Hon tror själv att det är en attack från den onde. Hon ser skuggor i sitt hem. Så vill du be för Sven och för den här andra bönämnet? Jesus Kristus, vi kommer till dig med Sven som hade ekonomiska bekymmer. Vi ber om ett under för det. Vi ber om det. Tack att du kan förbanna sådana här svårigheter. Du kan hjälpa honom på olika sätt. Ja. Låt honom få uppleva att du har gripit in i hans liv. Amen. Låt honom få tacka dig nästa gång vi har samling. I Jesu namn. Amen. Amen. Och så ber vi för den här kvinnan med sina yrselbesvär. Vi tackar dig, Herre, att du har helat en del av hennes bekymmer. Tack att du, Herre, kan hela lite i taget och sen till slut så blir de friska. Det var ju en man som såg dåligt på din tid. Och då såg han först människorna som träd och sen såg han dem helt och fullt. Och nu ber vi om ett fullständigt helande för den här kvinnan. I Jesu namn. Amen. Amen. Björn ska vi be för att han har problem med sin fot. Och så ska vi be för Adam att han ska få styrka. Han är ju född med ryggmärgsbråck. Då har han, går han igenom dialys 3 gånger i veckan. Och vill du be för Björn och be för Adam att han bara får uppleva att Guds ingripande? Ja, Herre, tack Jesus. Tack att vi får komma inför dig igen och be för dessa personer, Björn och Adam. Och vi tänker, Herre, på deras situation. Tack att du bryr dig om varje människa. Varje människa är älskad av dig. Varje människa är dyrbar. Och du har en omsorg om varenda en av oss, Herre. Tack att just nu när vi ber, Herre, så gör du genom din heliga ande vidrörande i deras kroppar, Herre. Rör vid dem i Jesu namn. Hela och bota, vi tackar dig för det, Herre. Tack att vi får lita på att du är sann och det du har sagt är sant. Och när vi ber i Jesu namn så vet vi att du hör oss, därför att du har lovat, du har gett oss ett löfte där 2 eller 3 ber i ditt namn. Då är du mitt ibland oss. Och du gör det vi ber när vi ber efter din vilja. I Jesu namn. Amen. Ska vi be för Kalle som behöver styrka för sin smärta och sin sjukdom. Ska genomgå operation och strålning. Och sen ber vi också för en 75-årig kvinna som behöver fullständigt hela talsvårigheter. Hon har problem med nervsystemet som sänder fel signaler. Vill du be för de två bönämnena, Kalle och kvinna med nervsystemet? Jesus, vi kommer till dig med Kalle. Han är så svårt sjuk. Tack att du har makt att göra honom frisk. Man har cancer och andra svårigheter, Herre. Vi kommer till dig med Kalle. Gör ett under och familjen får se att du är att lita på. Ja, tack. Vi ber om det i Jesu namn. Amen. Amen. Och så var det kvinnan med hennes bekymmer. Tack att du är hos henne. Tack att du är med henne. Du kan göra henne fullständigt frisk. Vi ber om att du ska lägga dina genombara händer på henne. Lägg dina händer på henne som du gjorde förr. Lägg dina händer på henne. Vi ber i ditt namn. I Jesu namn. Amen. Amen. Vi har en kvinna som vill ha seger i sitt liv. I helande kraft. Har även praktiska problem. Och sen är det Rut som har öroninflammation och hörselgångsinflammation. Så 2 stycken. En som behövde den helande kraften och praktiska problem. Och den Rut som har öroninflammation och hörselgångsinflammation. Ja, tack Herre att du räcker till. Även om det är många som behöver din hjälp här. Det är många som längtar efter ditt ingripande och vill beröras av din heliga ande och din helande kraft, Herre. Så tack att du räcker till för varenda en. Tack att det var en kvinna som kom bakom dig och bara vidrörde manteln eller tofsen på din mantel.
och blev botad efter många års sjukdom. Tack att du är precis densamma idag, Herre. Därför så ber vi för de här två personerna, Herre. Grip in i deras livssituation, Herre. Hjälp dem med praktiska saker, hjälp dem med fysiska saker, hjälp dem, Herre, framförallt med att de kommer rätt i förhållande till dig, Herre. Att de får bara ha den här friden i sina hjärtan, att de vet att de är älskade, de är förlåtna, de är upprättade och de kan vandra tillsammans med dig dag för dag. Det ber vi om i Jesu namn. Amen. Det är en Elvira Larsson som vill bli fri från ångest och panik och välsigna Israel. Så har ju också fått sin bön. Herre, jag ber för den här Elvira Larsson. Tack. Jag bryter den här ångesten och den här paniken hon känner. Jag bryter det, befaller det att lämna henne i Jesu namn. Och så ber vi välsignelse över Israel. Vad vi hört talas här från Filip och berättat om det här arbetet här. Och tackar vi, ber välsignelse över Israel. Vi ber att tacka dig för alla de här bönämnena som Anita och Filip har bett för här, Fader. Och vi bara tackar att du hör böner. Du rör vid människor. Och vi bara prisar dig för segerrapporter. Men tack att du älskar oss så mycket. Så du är där för att möta med oss och välsigna oss. Amen. Amen. Jag måste säga att sådana här program, det går väldigt fort. Så jag vill säga speciellt tack till Anita och till Filip som har varit här. Till Henrik och Nier som har tekniker och som Anneli Karlstor som har tagit hand om bönämnen över telefonen. Och vi är så tacksamma att vi får vara med och se vad Gud gör och höra dessa underbara vittnesbörd. Gud välsigne dig. Jag vill att du också ska be både för Israel och för Filip och Anneli. Men be för Vision Sverige. Därför att det här är en möjlighet vi har fått som Guds folk i Sverige. Du behövs. Du är en medarbetare. Du är med och vinner människor för Jesus i vårt land. Och använd Vision Sverige för att nå vänner och bekanta, barn och barnbarn. Och familj, vänner, arbetskamrater. Därför att Gud är med i allt vi gör. Så Gud välsigna dig. Tack för att du varit med ikväll. Och vi ser fram och får mötas snart igen. I Jesu namn. Amen.